och välkomna äntligen till denna livesändning för Gotland runt 2026, världens största årliga havskappsegling. Vi har ju sett en del uppskjutningar idag, både faktiskt 1 och 2 gånger. Det har ju varit både vid 16 skulle starta och nu ska starta vid 17 istället. Ja, men nu äntligen så har den här då fronten passerat. Ja. Man kan verkligen säga att det var lugnet före stormen och sen blev det en liten storm. Men nu så är alla båtarna ut på väg på banan. Och det är nästan, alltså det är så fascinerande för att det var så fruktansvärt knökat här förut i hamnen. Och nu är det liksom, ja man undrar verkligen var alla tog vägen. Men de är ju där ute. Ja, exakt. Att, nu kör vi. Från skog till kalhygge. Exakt. Ja, helt klart. Ja. Och vi har pratat med Kristina Vikander Broman som har koll på läget kring det. Ja, Kristina, du som är tävlingsledare, vi har haft ett historiskt beslut idag att vi har skjutit upp starten till och med 2 gånger, några timmar i taget. Och nu är det senaste att vi kör nu klockan 17. Hur har tankarna gått? Ja, under dagen så har vi ju monitorerat de här vädersystemen och det såg ut som att vi hade en åskfront som skulle träffa oss lite tidigare. Den vek av precis ut på havet, men sen så vek den andra fronten in här så att den har precis håller på att passera. Men vi hade ju kraftig åska här ute. Vi hade flera blixtnedslag i startområdet faktiskt. Så att väldigt nöjd över vårt beslut. Och nu är vi supertaggade på att köra igång de här starterna. 8 stycken starter från klockan 17. Ja, det blixtrade och dundrade här en del. Ja, och det var väl lite så här precis innan det hände så kändes det ändå som att det var en del seglare som bara, men fasen ska vi inte ut? Ja. Men när det väl började blixtra och det gick faktiskt ner några blixtrar här på ön så då tror jag att alla var väldigt tacksamma att vi faktiskt stannade kvar i hamn så vi slapp den här oroligheten. För det är inte kul att vara ute på öppet hav när det är åskoväder. Nej, jag tror inte vi har fått några toppnoteringar på vindar direkt än. Men jag vet att det var en funktionär som berättade att det slog ner bredvid hennes hus här på ön. Så det var ju verkligen här. Ja, och jag kollade lite på den här vindappen Viva och kunde se att nu vet jag inte när det var som mest, men det var i alla fall stadigt, låg det runt 16 meter per sekund. Så att jag tror ändå att de här båtarna var glada att vi har skjutit lite på det. Men nu som sagt, det är verkligen lugnet efter stormen ändå. Det är betydligt lugnare vindar. Vi har någonstans nu, jag kollar precis på hur det ser ut ute på revengegrundet och det ligger på ungefär 4 meter per sekund, 8 knop där. Perfekt. Så att det kommer bli en betydligt lugnare start än vad det hade varit klockan 2. Ja. Vi tar och kikar lite grann på eventen som ägde rum under fredag och lördag först innan vi startar igång hela starten. Ja, både fredag och lördag har vi haft fantastiska dagar här ute, både i Saltsjöbaden till att börja med och sen här på Sandhamn. Det har varit fint väder, mycket besökare, många som har varit ute och provseglat och besökt våra montrar och det har verkligen varit god stämning. Ja, det känns som att det kommer hålla i sig. Det blir bara en liten sån här plump i protokollet med den här nu vinden. Men det är så det är. Vi håller på med segling och det vet allihopa att det är vinden och vädret som bestämmer och vi kan inte göra någonting åt det. Man får bara fatta, finna sig i situationen. Ja, precis. Ibland undrar man varför man inte valde schack istället.
Fast sen kommer man ut och så förstår man varför. Men seglarna som går ut nu, de har ju verkligen taggat hela dagen för det här. Det har varit ganska spända miner har vi sett när det varit uppskjutet och vissa som har gått som på nålar verkligen och varit redo att ge sig av. Men du tog lite snack med några av dem. Ja, jag tog med lite lov ut på bryggorna för att lite ta tempen på faktiskt hur läget stod till på de olika båtarna. Jag måste säga ändå att det var förhållandevis lugnt ombord, så låt oss titta på det. Ja, men nu befinner vi oss här ute på bryggan och det är inte så lång tid kvar innan faktiskt vi ska ge oss ut, eller seglarna ska ge oss ut. Så jag tänker vi tar tempen lite på hur det verkar här, men häng med. Här har jag tjejerna borta på Nemo Rosso. Hej, hur känns det här? Hej. Bra, Ja. vi är taggade. Ja, ändå sjukt att starten blir uppskjuten i år igen. Ja. Det är ju det, verkligen. Det har aldrig hänt förut var historiskt. Måste säga att ni har ändå så nästan snyggaste båten. Ja. Röd, eller Visst. hur? Riktigt snygg. Ja. Den syns. Ja, verkligen. Ja, men lycka till tjejer och hela er besättning. Det är ändå så väldigt många som tar det ganska så chill, ska jag säga. Får du störa bara med en fråga? Hur känns det nu här? Ni är uppskjutet det här lite grann, men ni är lugna och laddade. Ja, jag tror vi känner oss ganska redo, båten är redo, besättningen är lugn och känner sig samlad. Så ja, men jag tror att vi är redo för TV Gotland runt. Ja, bara för säkerhetsställa. Igår gick vi en säkerhetskurs med Safety Navigation och då fick vi lära oss hur man packar flytvästarna. Och jag hade inte riktigt koll på det innan och så hade jag lagt till en sån här, man behöver ju ha en sån sprayhood, en luva. Och då var inte jag säker på att jag hade packat det rätt, så nu har vi packat om. Ja, och den var packad rätt. Ja, bra. Ja. Intuitivt. Men då är det bara att tuta och köra. Ja, lycka till! Här har vi lite kända ansikten. Wet jobb. Niklas. Hur står det till så här några timmar före start? Ja, det är bra. Förbereder oss. Ja. Jag kommer ihåg för några år sedan, jag tror det var 3 år sedan, när det blåste väldigt mycket och ni var först runt. Så hade du inte ätit så mycket. Hur planerar du för i år? Jag planerar med 2 sneakers i år. 2 sneakers, ja men det är bra. Det är bättre. På det året. Så, nej, men i år blir det bättre. Då blir det lugnare. Det gick ju inte att äta då på det året. Så. Ja, så är det. Ja, men stort lycka till. Superkul att se er tillbaka i år igen. Ja. Jag måste säga ändå att det känns som att folk är väldigt, väldigt lugna och avslappnade fortfarande. Hur känns det ombord på Barkanta? Är det bra? Allting? Vad kul! Hej! Ja, vi mår jättebra tack. Lugnet före stormen, får man säga så? Absolut. Ja. Laddade, peppade som bara den. Roligt att vara med som en klassikbåt, även om det kanske blåser väldigt mycket. Ja. Ska du vara med och segla, gissar jag? Ja, jag ska vara med och segla. På Svanevit? På Svanevik. Hur känns det ombord? Ja, det känns bra. Det känns jättebra. Vi är taggade. Hur många är ni ombord? 10. 10 personer? Ja. Ni seglar utan mantung också? Ja, Måste man hålla i sig då? lite sportigare. Ja, det är ju det är ju rätt halt det där däcket också. Så att, men det känns bra. Vi har provat att segla utan mantåg ett par år nu så att det funkar. Än så länge har ingen ramlat över bord. Nej. Så att, nej. Så det känns bra. Ja, stort lycka till. Ja, tackar. Ha en trevlig resa. Ja, tackar. Jag tror vi gör så här att vi rundar av här nu från bryggorna och så ser vi fram emot starten istället. Ja, det kändes som att det var ganska lugn stämning där ute när du pratade med dem. Ja, men jag var förvånad hur coola alla var och det känns ändå som att många har varit med tidigare år och har rutin. Så att de vet, alltså man vet lite det här med slå på och slå av för att gå och vara på hela tiden. Ja. Det tar ju så extremt mycket energi. Ja, det gör och verkligen framförallt inte när man vet exakt när ska vi köra. Så man har liksom ett mål. Så att imponerad ändå utav seglarnas förmåga utav att kunna ladda på ett väldigt effektivt sätt. Ja. Men man märker ju ändå, det är ju lite nervositet och framförallt när vädret, vi kommer ju prata mycket om väder som vanligt och vi kommer komma tillbaka senare i sändningen. Men att just den här ovissheten, den får man ju bara finna sig i. Och jag tror att några är nog bättre på det än andra. Så att, men jättekul nu att nu är alla båtarna där ute. Några har lite senare start så de tar lite mera piano. Det är ingen del ligger ute och väntar för länge. Nej. Men nu är vi igång alldeles strax. Ja, verkligen. Vi har lite reportrar på vattnet också. Vi har Hedvig med oss. Hallå Hedvig, hör du oss? Jag hör er klart och tydligt. Vi har hört uttrycket lugnet före stormen och även lugnet efter stormen.
många gånger i den här sändningen, och det är helt klart vad som beskriver situationen just nu, för att på vägen ut här så har vinden byggt och droppat och byggt och droppat, och jag har tagit av och på mig jackan 3 gånger hittills på en timme. Just nu så har vi kanske 1 till 3 meter per sekund bara, så att det är ganska blankt. Seglarna får en lugn start härifrån, men vi ser ändå att alla börjar hissa sina storsegel och göra sig redo för starten. Solen börjar komma fram, så vi förväntar oss att det kommer bli en soligare finare här ute för startområdet. Men vi ser också de här mörka molnen som precis har dragit förbi, och vi är glada att vi inte var ute i dem. Vinden just nu är inte särskilt mycket, men vi hoppas då att när solen kommer och det här nya vädret glider in, att vinden kommer att bygga. Och det kanske blir lite fördelaktigt då för de senare startgrupperna om vinden bygger på mer och mer. För just nu är det väldigt lite vind tyvärr. Ja, hur tror du seglarna känner där ute då med de här lätta vindarna? Har vi kvar Hedvig? Ja, det är svårt. Det är svårt att säga. Jag tror att, som ni sa tidigare, att alla är väldigt glada att vi inte stack ut i det stormen som var. Men just nu är det faktiskt inte så mycket action på banan. Vi hörde precis att varningssignalen för starten gick. Så det är snart dags för start och dags att tagga till. Men det är inte jättemycket som händer om jag ska vara helt ärlig. Det gäller för seglarna att vara nära startfartyget så att de inte glider ifrån för mycket. Och där kommer det tar tid att ta sig till startlinjen så att säga. Så att det gäller för dem att hålla sig nära. Okej, tack så jättemycket Hedvig. Vi kommer tillbaka till dig där ute på vattnet. En annan vi har på vattnet, det är Stefan. Ja, underbart att vara här ute och äntligen få komma ut och köra igång de här starterna tycker jag. Läget där ute? Ja, men det är ju som Hedvig var inne på att det är ju ganska inte liksom perfekta förhållanden för att segla just nu. Jag tror att många är glada över att de slipper ligga i hamnen, men den här brisen, man undrar ju kanske hur de tänker, om de tänker att det varit bättre att köra det här åskvädret för att då har de kommit en bit iväg i alla fall. Men det blåser ju trots allt, det är inte helt vindstilla. De kommer iväg, de har vinden i ryggen så det kommer bli undanvindsegel som kommer upp från start. Det blir en spännande start tror jag. För det gäller ju att hitta de vindpuffarna som ligger där ute. Stefan, hur tror du att det kommer påverka att vi startar med de lite mindre båtarna och sen så kommer de större båtarna starta efteråt med tanke på att vi tror att vinden kommer öka ju längre startprocedur vi håller på? Ja, det blir väl ett härligt sammelsurium av båtar här när vi kommer lite längre ut då, för då kommer de större båtarna köra ikapp de mindre båtarna ganska snabbt. Det är ju 15 minuter mellan varje start och då hinner man kanske inte så långt innan de stora båtarna börjar ösa på bakifrån. Mm. Ja, tack så mycket. Vi kommer tillbaka till dig lite senare också, Stefan. Ytterligare en som vi har där ute, men ombord på en Nej, okej, vi har tappat Vilma verkar det som. Ja, men vi har i alla fall. Vi har Vilma Bobeck ombord på VO65 Jajo. Hon kommer att vara en så kallad jumping reporter i år. Jag är lite avis på den. Ja, och vi har ju hört här på morgonen att hon har faktiskt tränat på en viss manöver. Så att den hoppas vi att vi ska kunna få se sen när det är dags för henne att lämna båten. Men det är som sagt på V65 Jajo och det är en av våra större båtar som vi har i år i Gotland runt-tävlingen. Det är vår största. Det är vår största faktiskt. Så det är en gammal Volvo Ocean Race-båt som nu har fått namnet Jajo då. Och de är ju riktigt häftiga att segla. Så jag är avis på att hon är ombord bara. Ja, och Vilma kör ju till vardags. Hon är ju olympier. Hon tog OS-silver i Paris 2024 tillsammans med Rebecca Netzler. Hon seglar ju en ganska liten båt till vardags, en 49 FX. Så att jämfört med då en V65 så är det här en betydligt mycket större då än vad hon är van vid. Så att jag hoppas att hon kan lära ändå mycket av det hon ser och framförallt teamworket som finns då i den här stora båten. I och med att hon är van att segla bara 2 personer. Ja, 100%. Vi kan väl ta och kika lite grann på startlistan kanske. Du har ganska bra koll på den tror jag. Ja,
Vi kommer ju ha 8 stycken starter totalt idag. Och första starten kommer ju gå nu här klockan 5 som vi har upprepat x antal gånger. Och vi kommer att börja med double hang-klassen. Därefter så kommer en kvart senare kommer SRS-D att segla. Och jag har lovat att i år ska jag förklara lite bättre kring de här SRS, vad det faktiskt är för någonting, även ORCI. För det är lite intressanta bokstavskombinationer som ändå betyder ganska viktiga i det här sammanhanget. Ja. Vi fortsätter sen med SRS-C, följt av SRS-B, SRS-A och de startar då klockan 6:15. Därefter så har vi ORCI-båtarna som har startnummer 6, följt av Classic, då är det här den här nya klassen för år, Visby By Skippo. Precis. Som startar i startnummer 7 tillsammans med de andra klassiska båtarna som körde själva Visbybanan då. Det är lite vanliga båtar tillsammans med klassiska båtar. Exakt. Och så har vi slutligen i 8:e starten som är planerad till 6:15, Maltehall och Big Boat. Så ser ordningen ut nu. Men nu tror jag vi har kontakt med Vilma. Hallå Vilma. Hej hörni! Hej, du! Du har inte ens lämnat hamn ser vi. Nästan inte. Nej, vi är faktiskt på väg ut här. Vi har ju lite senare start än första start. Men nu är vi på väg ut. Vi har träffat hela teamet och alla gör sig redo för start. Hur är förväntningarna från din sida på att få åka med här nu? Nej, men jag tycker att det ska bli jättekul. Alla är så snälla. Väldigt kul och rolig båt. Jag tror att det som alla väntar på och jag också är ju lite vind. Så att det blir lite fart i båten. Den här båten gör ju sig allra bäst när det blåser lite mer. Och man får upp hastigheten lite mer. Så att det hade jag gärna sett. Men med tanke på vädret vi har just nu så får vi väl hålla tummarna och hoppas helt enkelt. Vilma, du till vardags, jag har ju redan sagt det, men till vardags seglar du en Fortinana FX, en lite mindre båt än den du står på nu. Vad ser du som de största skillnaderna förutom själva båtstorleken? Ja, men det är väl framförallt storleken och att man är väldigt många fler på den här båten. Vi är bara 2 i min lilla FX, men båda båtarna är egentligen byggda för ganska bra fart. Så att det finns ändå likheter men såklart också olikheter. Men det känns jättekul att vara tillbaka på en V65. Hur stor är risken att du inte hoppar av och följer med hela varvet? Eller chansen? Eller? Det finns ingen risk för det. Hoppas jag. Jag sover gärna i en säng på land i natt. Men det ska bli jättekul att följa hela gänget runt. Så att jag tror att det är bäst för alla om vi faktiskt lyckas med vårt lilla avhopp. Ja, vi ser fram emot att se ditt avhopp och om vi får se lite extra konster av dig där också. Ja, men man vet aldrig vad det kan bjudas på. Tack så jättemycket Vilma, vi kommer att få se mer från henne också. Det är så kul att vi har de här personerna där ute, tycker jag. Och framförallt att vi har med någon på en båt. Precis. Ja, för vi har ju inte riktigt de här onboard-reporterna som vi har haft tidigare, exempelvis med Saga Björklund. Och Saga, hon ska faktiskt stå på land den här gången. Hon ska åka till Gotland och rapportera därifrån. Hon blir Island Reporter. Island Reporter, precis det som Andreas har varit tidigare. Ja. Men jag tänker att vi har ju redan nämnt det tusentals gånger, det här vädret. Så att då är det lika bra att vi tittar på det igen. Hur ser det faktiskt ut? Vad förväntar vi oss nu här? Och här har vi en väderkarta och pilarna går ju verkligen åt alla olika håll. Det vill säga att det är mycket som händer just nu. Och vi kommer ju kunna förvänta oss en lite lättare vind nu här i starten. För förhoppningsvis så har vi ändå så 3-4 meter per sekund i starten. Och vi kommer ha en förhållandevis medvind upp mot svenska högarna. Och ni kan ju se på den sträckade linjen det som är själva banan. Så att det är x antal distansminuter norröver som alla båtarna ska ta sig runda svenska högarna. Och sen vidare söderut mot Gotland. Och vi ser att också nu klockan 5 i morgon bitti, måndag morgon, och tittar vi ner lite här nu då ner mot Gotland så ser vi att det finns, det börjar mattas av lite. Så ju mer blått vi har, desto mindre vind, och ju mer grönt, desto mer vind är det. Så vi kommer att ha en urlättning på vinden. Så att lite snabbare båtar kommer ju absolut ha en fördel att slippa det här
inte bleket, men i alla fall den här mindre vinden. Så att, jag pratade lite också med Johan Rockström här som är en av våra experter och han sa det, men de som kan ligga i framkant på detta och ta sig ner runt Hovbörjan, de kommer nog ha absolut en väldigt stor fördel. Att komma just runt Hovbörjan någon gång under morgondagen. Och där är ju V65 Manjaro en sån båt exempelvis. Det finns flera andra båtar. Ocean 50 också. Klimaranen. Precis. Så att det finns väldigt många båtar, men vi har också antagligen väldigt många båtar som kommer liksom hamna i det här bältet av mindre vind. Men det kan hända mycket. Och som vi såg på kartan så det var pilar lite åt alla olika håll och när vi lyssnade på Måns igår så finns det även lågtryck som ligger lite här och var som också spelar in. Vi har en jättestor liksom, värmevägg söder om oss ner i södra Sverige och ner mot kontinenten som också påverkar. Så att det gäller liksom, jag pratade med en av seglarna som så här, ja, routingen den är helt galen, fullkomligt. Så de behöver ha is i magen, så är det verkligen. Ja, jag tror att prognosen från början sa att det skulle bli ganska mycket kryss. Nu ser vi ju lite mer medvind och halvvind faktiskt. Ja, och det gör ju också att vi kanske behöver tänka om lite när vi förespår vilka som kommer vara de snabbaste båtarna runt Gotland helt enkelt. För att då är det plötsligt andra båtar som vi pratar om som kan ha en fördel. Exempelvis båtar med en lång vattenlinje. Så det ska bli jättespännande att följa det här racet och se lite vilka som står som slutvinnare. Ja, men verkligen. Vi kommer att uppdatera dagligen. Klockan 9 och klockan 18 finns vi med och skickar uppdateringar till er där ute i etern. Men jag tror det närmar sig start nu snart, va? Ja, nu är hon 16.52 så det är inte så många minuter. Nej, precis. Vi är väl på väg snart ut på och kika lite grann på några som... Vi har pratat med lite seglare som startar de olika klasserna bland annat. Så vi tar och går vidare till nästa klipp. Hallå Stefan, är du med oss där ute på vattnet? Ja, jajamensan. Jag ligger här bredvid Farmor Anka, en härlig båt som jag gärna pratar lite grann med. Och det är en double-handed båt. Så jag ser här, de puttrar omkring här lite grann. Det är strax start här nu. Hur känns det inför den här starten? Det här är ju väldigt lätt vind, så att det här blir väldigt svårt faktiskt att ta sig bara över tiden. Ja, jag vet inte om det hördes, men det är bara svårt att ta sig över linjen. Just nu puttrar de omkring med motor här, men ni har ju några Gotland runt på kartan, eller hur? Ja, det är 43 Gotland runt här. Så han håller på i oddklass snart. Han är väl 52, men vad är det för båt? En Olin 34. Ja, en väldigt snabb båt. Farmor Anka. Förut hette den tydligen Mighty Duck. Men med Johnny, han tyckte det var för brutalt namn på den båten, så det blev Farmor Anka. Ja. Ja, men stämningen är väldigt god i alla fall. Och de kör för motor här i stort sett allihopa. För att ha fart. Och det kan man ju köra så här. Man kan köra med fart i motorn till det är 4 minuter kvar. Och sen så får man ju timpa den då. Ja, vi kan ju faktiskt se hur lite vind det är där ute med tanke på hur lite akterslagsflaggorna rör sig. De hänger ju faktiskt som bara små blöta vantar. Ja, och det här är ju en tålamodsprövning kan man väl säga. Det är en sån extrem omställning från vad vi hade alldeles nyss också. Ja, men det är ju det. Att man behöver liksom, och hade man preppat kanske för ett segelsätt så är det kanske nu, nu måste vi göra någonting annat. Så det är inte lätt. Nej, man har antagligen med sig en ganska stor segelgarderob för att vara redo för alla förhållanden. Men vissa som kanske var beredda på att köra rev nu får ju verkligen sätta upp allt de har för att ta sig över linjen. Ja, det blir jättespännande att se här nu hur själva starten kommer faktiskt gå med tanke på att det knappt är styrfart för tillfället. Nej, ni ser ju, vi har någon båt, det kan vara Farmor Anka, vi ser här i bild ett vitt segel nästan närmast. Men de gick ju för motorn då, annars så är det
otroligt långsamt där ute tyvärr. Men det är den här sporten vi håller på med och det är väl det som är lite spänningen i det tycker jag också. Ja, men definitivt. Men vi kan se på drönarbilderna att det klanar ju upp sydvästvart. Så att förhoppningsvis så kommer de här molnen att de kommer driva undan, solen kommer bryta igenom och att vi kommer få tillbaka lite vind. Ja, vi har faktiskt en expert med oss som sitter här bredvid oss i studion, Johan Rockström. Johan, vad har du för tankar nu inför första start? Ja, men jag spanar lite här på double-handed-båtarna. Den blåa i bild till vänster, det är en finsk Roger 10, Kamina Mina. Hon är ju också gjord för lättvind, stora segel, modern, mycket kolfiber. Absolut en av de double-handed-båtarna som kan komma att sticka iväg och hinna med de här väderluckorna och slippa stiltjen öster om Gotland. Absolut en snabb double-handed-båt. Okej, ja men spännande. Det är någon att hålla ögonen på då. Farmar Anka har nog kanske inte riktigt så mycket med det här att göra i år. Tyvärr. Men 43 Gotland runt under rocken, det är imponerande. Det är väldigt, väldigt vi har ju en som gör sitt 53 Gotland runt i år. Vi kommer till oddsen, tänker jag. Ligger vi i lä, minsann. Vi kommer att prata lite mer med några andra double-handed-seglare. Vi har Belly of Tea, det är en Figaro 2 som seglas av Emelie Hagen och Madeleine Littvall. Vi har tagit oss ett snack med dem inför racet. Jag är just nu ombord på båten Belly of Tea och här har jag Madeleine och Emily som ska segla double-handed. Vad är den största utmaningen med att segla double-handed? Ja, stiltje. Ja, det är det. Nej, jag vet inte. Mindre sömn eller ja. Men jag tycker nästan man får mer sömn. Ja, då så. Vi får se vem som sover mest. Lite mixade svar här. På railen. Okej, men... Det är mest fördelar. Ja, mest fördelar. Ja. Om ni har tittat på prognosen så kommer det vara väldigt varierande vindar. Vad kan ni säga om era förutsättningar med väderprognosen som vi har? Nej, men jag tänker att vi får ju vara beredda på alla skiften. Många segelbyten. Som det ser ut just nu i alla fall. Och så får vi försöka hitta rätt vägval så man inte hamnar i stiltjet. Men sen får man väl liksom segla på det vi har. Jag personligen ser ju kanske double-handed som den mest utmanande klassen. Just för att man faktiskt bara är 2 ombord. Men jag skulle ändå vilja djupdyka i att vad är utmaningarna eller vad är det svåraste jämfört med att segla på större team? Börjar du? Alltså full crew, då tycker jag att man sitter väldigt mycket på railen och fryser. Medan på en sån här båt då försöker man ju göra så mycket man orkar och hinner och kan liksom hela tiden. Så att man blir aldrig liksom rastlös eller så här, sitta och frysa lika mycket. Ja. Men det är väl klart att man kan bli trött. Det blir man ju. Men man får ju också vila oftare. Vi har olika erfarenheter. Ja, det kanske vi har. Ja, double-handed, det är ju en imponerande klass. Har du seglat double-handed någon gång, Cissi? Ja, men faktiskt. Ja. Det har jag gjort. Jag seglade en del förra året med Filip Skröderheim på hans J99 och det är skitkul. Ja. Jag har alltid sagt också när jag stått här och kommenterat att jag tycker att double-handed-seglarna är de coolaste som gör den här resan med bara 2 personer. Men det är nog lite som Emily och Marlene säger, att man går in i en form av ett annat mode och man är 2 stycken och man vet att det är bara vi 2 man kan förlita sig på. Och man blir varandra extremt trogna. Verkligen. Man har ju aldrig tråkigt, tänkte jag säga, men den där ensamma timmen mitt i natten, den har jag svårt för. Ja, men den kan ju absolut vara en utmaning. Eller så kan det vara ganska skönt ändå. Att sitta med sina egna tankar. Men det är nog högst individuellt. Ja, jag försökte hålla mig vaken genom att sjunga och det gick väl något så när bra, skulle jag säga. Vi ska se, har vi Hedvig igen ute på vattnet? Har vi kontakt med Hedvig? Vi har kontakt med Hedvig. Ja. Nej, vi befinner oss faktiskt mitt bredvid läbojen. Sen så har vi starten i bakgrunden. Och det är alltså starten vi ser i detta nu. Just det. Vi sa att alla båtar kommer vilja vara nära startlinjen. Det har de faktiskt varit. Hela fältet befinner
sig just nu. Precis i bakgrunden här. Inte mycket action. Men ja, vi har kanske inte en vindriktning just nu. Men vi ser i alla fall en väldigt samlad start. Och det här kanske är den tajtaste offshore-starten som jag har sett i mitt liv. Alla i linjen. Det är en som lyckas passera startlinjen än. Ja, vi får se hur lång tid det tar för dem att gå över. Jag har lite svårt med kontakten där med Hedvig, verkar det som. Men nu ser vi att double-handed-seglarna har startat. Vad ser du där från ditt håll, Stefan? Ja, men det är ju en alldeles speciell känsla när starten går iväg så här på det här viset. Och jag var lite orolig. Jag pratade med Kristina precis innan. Hon höll i den här AP uppskjutet-flaggan. För att det finns ju en risk att de parkerar helt och hållet på startlinjen och så blir det ingenting istället. Men det blåser enligt Håkan Andersson 5 sekundmeter på revansch. Så att vi kommer att närma oss mer vind. Och båtarna går ju faktiskt framåt. Även om det är långsamt så är det så att det är seglingsbart det här. Det är styrfart på båtarna, i alla fall de som kan och segla. Så flera av båtarna har ju satt spinnaker och går framåt i alla fall på ett väldigt långsamt sätt. Men de glider på. Så de kommer komma härifrån startlinjen. Det är lite klumpar och sådär. Men bäst tyckte jag det var en J80 som seglar utan gennaker. De startade vid startfartyget längst till höger när man tittar i färdriktningen. Och de har, jag vet inte, det är svårt att se kontrollsiffrorna här, men en J80 är det i alla fall. Och för att vara så liten båt så glider de väldigt bra, tycker jag. Ja, och den här J80 då, det är Jakob Wikström med startnummer nummer 90. Hysteria heter båten. Nej, men det kanske var absolut ett vinnande koncept. Men jag tycker i alla fall när man tittar på drönarbilden att det ser ut som att båtarna går fortare än när vi ser de här nu från vattnet. Kanske mer drönarbilder så att det verkar som att det rör sig lite mer. För de här bilderna låter ju dessutom att det står ganska still egentligen. Men ja, från drönarhåll såg vi faktiskt att det går framåt. Men i offshore-segling som vi håller på med nu så är ju inte starten det mest avgörande egentligen. Nej, det är inte som det är när man seglar bankappsegling där man har mycket kortare distans. Utan här är det ju verkligen, det här är uthållighet på ett helt annat sätt. Ja. Och det här är en helt annan också positionering. Så. Vi ska bolla in Johan lite här. Ni ser ju Emily och Madeleine också först i den båten med röd för. Ja, där har vi Belly och Tia. De stack utan spinnaker genom startfältet och hissade när de hade passerat. Kan ha varit lite vinnande sådär. Och ja, i havskappseglingen så är inte starten avgörande. Men mentalt är det kass att vara långt bak. Det är jobbigare att vara långt bak än att vara först. Ja, okej. Ja, men då kanske de hade ett vinnande koncept där. Vi ser några båtar som knappt har tagit sig över linjen än. Så att, det är kanske lite nerverande för dem där ute, vem vet. Men Johan, bara om vi tittar generellt här nu på double hand-klassen, vilka utropstecken har du här nu på förhand? Ja, men jag hade redan igår några stycken som jag trodde på. Jag tror ju att man aldrig ska räkna bort Amasig, Andreas Hamrin och Kalle som ju faktiskt vinner nästan allting i double-handed och ställer upp i. Fast det är inte riktigt Figaro 2-väder och det är båttypen de seglar. Vad är Figaro 2 bara för att, så att vi Ja, förstår? Figaro 2 det är en fransk båt som är 30 fot lång som är ritad för att segla double-handed. Den kräver lite mera vind, den är ju ritad för att segla på Atlanten. Lite för lite väder för dem här. Det finns en båt som är lika stor som en Whitbread 30 med Per Jönsson som skeppare. Den heter Monday Never och den har lättat lite sin ballast i år har vi hört och skaffat en lite bättre undanvindsgarderob. Så den håller jag nog lite för favorit. Kanske tillsammans med den här stora blåa då. Kamina Mi, den finska Rogers 10. Sen finns det, tycker jag, lite andra. En J111 som just heter 11 som är spännande. Vi har Louise Edgren och hennes man har en ny båt, en JPK 1030 Spirit. Hade en Figaro förut. Ja, spännande. Tack så mycket Johan. Vi tar oss upp på vattnet igen. Hallå Hedvig. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Nej, men vi satt och pratade om starten.
Vi pratade om starten nyss och jag vill bara fortsätta på den för att även om starten kanske är mycket mental så tror jag faktiskt att det är ganska för resten av racet. Är att det kommer snart komma fler och de som har jag har lite problem här att höra dig tyvärr, Hedvig. Det är tyvärr svårt att höra dig. Ska vi se om vi hör Stefan lite bättre? Ja, vi testar härifrån och jag sa ju precis vid förra tillfället att båtarna hade lite fart över startlinjen och var ju rätt nöjd där att J80 med seglarna från Motala och de sa också du måste säga att klubben fyller 100 år i år, det är därför vi är här. Ja. Så nu har jag sagt det. Men tillbaka till lite gulligt. Men i alla fall, när vi är här ute så har det ju blivit liksom punktering igen. Och det är knappt styrfart på båtarna. De har ju lämnat startlinjen men de har inte kommit många minuter ifrån startlinjen. Så det jag precis pratade med tävlingsledaren om var just att vad händer om alla båtarna parkerar här och så har vi nästa startgrupp som ska starta och nästa startgrupp som ska starta. Samtidigt är detta är ju en del av seglingen också, att fånga den vinden som kommer. Så ligga och vänta bakom startlinjen alla båtar, det är kanske inte heller rätt väg att gå utan nu glider de på väg på den lilla bris som är. Men ett tecken på att det är så lite bris, det har vi en båt här som vi kommer upp till den båten här och det är ju, jag vet inte vilket startnummer den är i alla fall, men det är ju liksom, vi tar det sen förresten. Totalpunktering ser det ut som. De flesta båtarna har ju, det är så totalpunktering, absolut. Det är järnackarna hänger bara där. Och det är knappt, vindexarna står åt rätt håll i alla fall, så det är ett bra tecken. Men det är 0 till 0 sekundmeter. Ja, och båten vi står där precis i bild är båt nummer 84, Gunnar Bridell, Grayson. En Elan 340 som, de kämpar på. Ja, här ser vi ändå lite fyllda. Det är väldigt skiftande. Det är vissa som ser ut att fylla och sen ser vi de här som ser ut som lite blöta lakan kanske. Men lite andra som fyller på där ute. Har vi med oss Hedvig nu igen, Montro? Ja. Ska se. Jag kan också vara med en gång till. Ja, vi kör Stefan så länge. Ja, men det är precis som du sa, vissa ser ut att fylla. Om vi tar Svenska sjöbåten, den gula spinna är järnacken här. De seglar ju som man ska segla lättvinds undanvindssegling. De har ju väldigt höga vinklar. Så man kommer ju upp så mycket mot vinden så man undrar ju, är jag verkligen på väg till mållinjen nu? Alltså hur långt kör jag egentligen? Men man kan inte styra mot målet för då får man inte järnacken att fylla. Så man kommer upp mot vinden och så får man fartvinden igenom järnacken och på så sätt kan man komma ner ifrån vinden och segla mot målet. Så jag tittar på Svenska sjöbåten som har en jättehärlig järnackerkörning just nu. De har ju fart i båten. Kommer inte jättemycket närmare målet men de har i alla fall möjligheten att manövrera båten. Ja, ombord Svenska sjö så har vi Christian Harding och Aron Andersson som seglar för första gången double-handed tillsammans. Ja, de har en liten extra utmaning i och med att Aron har ju en funktionsnedsättning men att han inte har fullt fungerande ben. Så att de har ju fått anpassa sin båt lite för att han ska både kunna sitta längre perioder och styra men även kunna ta sig runt båten. Precis. Han har ju faktiskt vunnit Gotland runt en gång. Det har han gjort. Ja. Han verkar inte så nöjd med sin uppgift. Han fick mest koka kaffe, sa han. Ja, det blir betydligt mycket annat den här gången. De har ju faktiskt även en livesändning som kommer att gå 24/7 så man kan tuna in och titta på dem. Som vi kommer att sända live på YouTube då. Precis. Ja, och Christian Haring, måste jag bara säga det. Christian Haring, han har ju seglat otroligt mycket double-handed. Han har ju var ju en av de 23 båtar som gick i mål 2023 där när han seglade med Joakim Hoppe. Så det är en välmeriterad seglare. Det är det verkligen. Men jag tror att vi nöjer oss med double-handed för nu. Det är inte så mycket action där ute så vi går vidare till nästa startfält alldeles strax.
Yes box, då lämnar vi double handle och så går vi över på första SRS-klassen, SRSD. Men Cissi, vi har ju SRS och vi har ORC och man kan prata om ORCI. Vad är det vi pratar om när vi pratar om de här olika bokstavskombinationerna? Det är kul att du frågar en jollyseglare om det här. Nej, men jag har faktiskt försökt läsa på lite. SRS står för Svenskt respitsystem och är ett slags, ja, kan man säga som man säger i golf, ett handikappsystem för just då breddkappsegling med syfte då att ge olika typer av båtar samma möjlighet att kunna kappsegla mot varandra. Och strävan är då att man ska liksom mäta en båts olika potentialer och ger den då ett visst mätetal som det kallas. Och man utgår då från liksom hur en båt skulle segla på en rundbana i mellanvind. Så det kanske inte blir helt liksom exakt rättvist när det är supermycket vind eller som det är nu när det är väldigt, väldigt lite vind. Men för det mesta så har vi ju någonstans mellan kanske 4-8 meter per sekund när vi seglar. Johan, om jag tittar på dig här, har jag sagt det någorlunda korrekt eller vill du fylla i någonting? Nu har vi inte med oss Johans. Hörs eller? Nu hörs det, Johan. Nej, men Cissi, du har helt rätt. Och det är också så att det är ju till för att man inte ska kunna lägga mycket pengar för att optimera båten, utan det är ju en breddsegling som sagt, så att inte pengarna ska styra vem som kommer först i mål. Det är också en viktig princip i SRS. Om vi pratar ORCI då, det är de internationella mätreglerna. Ja, och då är det lite mer, ännu mer noggrann mätning. Och ORC står för då ORC International I då, så det är ett internationellt system som bland annat Svenska havskappseglingsförbundet hjälper till att liksom plocka ut för svenska båtar. Och det här baseras då på en uppmätning av en mängd fysiska egenskaper som en båt har. Och varje parameter ingår då i en omfattande beräkning för att förutspå då båtens prestanda i liksom varje enskild vindstyrka. Så den här är ju mycket mer omfattande om man säger så, även i varje enskild vindvinkel. Så att det är som en liten annan... Alltså det är hårdare regelverk. Återigen, Johan, har du någonting att tillägga där på min jollykunskap? Återigen, jag tycker du säger mycket rätt. Den är ju internationellt spridd. Det är ju Internationella havskappseglingsförbundet, ORCs regel. Och det är en helt transparent regel, vilket gör att många lägger en hel del pengar för att optimera båten, för de vet hur varje parameter matematiskt påverkar sitt handikapptal då. Och i ORC kan man också ha lite olika handikapptal beroende på vad det är för bana. Så att, när det är havskappsegling har man en typ av sätt att mäta och jämföra båtarna, om det till exempel är en rundbana. Vi kan ju tillägga att alla båtar som ställer upp i år har ju faktiskt ansökt om SRS för att vi kommer att använda SRS. Ja, jag befinner mig på startlinjen. Det är ju här det ska hända liksom, när båtarna kommer på vägen ner här. I vanliga fall brukar det vara i full fart, men nu är det ju betydligt lugnare. Att det var ju några stycken i double-handed-klassen som nästan kändes som de hade missat starten. Det var ju bland annat Farmar Anka där som hade helt villat bort sig och startade bara för 1 minut sedan. Men på linjen så har vi en deler 29 här, Wingman. Och de har kört ut efter linjen här med sin blåa spinnaker och försöker bygga upp fart här för att kunna falla av i starten. Jag tycker de gör helt rätt. Håll fart på båten. Låt fartvinden fånga Jennaken och så kör de. Det är en finsk båt. Så Kalle Dahl är det som väldigt i race-mode här kan man säga. Ja, de ser redo ut. Här Kalle har Dahl, fin... de är fokuserade. De ser väldigt redo ut och de har verkligen på sig lättvindsgajan. Jag kan nästan se på de här bilderna att gajan är ju liksom som spagettisnören i storlek. Det är ju typ 3-4 millimeters. Så de är verkligen riggade för den här lätta vinden. Ja, det är knappt så att vi ser det faktiskt i bild här från scenen på den bilden vi har. Men det är bra, då tynger vi inte ner någonting i seglet med så pass lätta gajar, tänker jag. Jag vet ju att i den här klassen så har vi också ett lite roligt gäng som startar som kallar sig för Rookie. Seglas av ett gäng som aldrig har seglat förr och fick tag på en båt i våras och nu så är de här och ska köra. Ja, jättekul och modigt måste jag säga. Ja. Det är ett gäng unga grabbar som har tagit sig an den här utmaningen. Viktor Kärre är det på och så är det startnummer 169. Men sen har vi också vår favorit, Boy. Va?
Nu gör Johan tumme upp här borta. Vad säger du om Boy Boy, Johan? Vi är på väg in med ljud. Nu hörs jag. Nu hörs det, Johan. Men Boy Boy är ju en legend nästan i svensk havskappssegling. Det är familjen Forslund från Rundmare som har seglat den i alla år. De har ju vunnit Gotland runt förut. Inte helt nyligen vann de Visbypokalen. Det är lite så här, räkna aldrig bort Boy Boy. Även om vädret håller emot dem, så de överraskar. Ja, vi pratar alltid om Boy Boy, känns det som. Men de är ju legender i det här. Ja, Verkligen. och de stackarna, återigen, jag återkopplar till 2023 där. Deras mast tyvärr fick ju en liten knäck 2023. Men de är ju tillbaka varje år igen, vilket är fantastiskt roligt. Så det är inte av våra favoriter ändå. Ja, det är det verkligen. Vi älskar ju de som återkommer, alla som startar. Och en svensk designklassiker, Peter Norin. Just det. Vad sa du, Stefan? Ja, men vi är på väg ner mot Boy Boy här för att vinden har gått till vänster väldigt mycket. Så det är en klar fördel att starta vid det vi kallar för pinnen. Den bojen som är närmast Sandön. Och för då har man mycket, mycket kortare sträcka. Så Boy Boy startade längst ner i lä och har den här vita spinnacken uppe nu. Just nu så går inte spinnacken för körningen speciellt bra. Men de sköt som kanoner ut ur starten. Trots den här lätta vinden så vill jag prata om en kanon som sköt ut. Men just nu har de lite problem att få den här stora spinnacken att stå. Ja, vi ser ju även double-handed-båtarna. Vad säger du, Peter? Bakgrunden. Oj. Där är Forslund här, men ändå att de fick en bra start, inget snack om. Och så kommer en liten puff här uppe. Vi tittar upp i Lovart och så är det bra tryck på den här röda spinnacken som ligger i Lovart om oss. Som bara skjuter nu. Jag har hittat ett specialstråk. Så nu kommer lite vind här. Vinden kommer snarare från söder än någon annanstans. Så det känns härligt nu. Nu kommer den. Okej, spännande. Hedvig, har vi med dig nu också? Yes, jag ligger här längst fram vid double-handed-båtarna som faktiskt har kommit iväg allra bäst hittills. Och Stefan pratade om att vissa båtar bara skjuter iväg. Och så är det just nu. Vi ligger här vid Belly of Tea. De var en av båtarna som först började in mot Sandhamnshållet för att plocka den vindbyn som låg där. Och nu har de gippat och fått en liten extra vindby som faktiskt bara slog ner här framför alla båtar. Så att det är de tillsammans med båtarna som vi ser här nu som går helt klart bäst. Och det är faktiskt de enda som faktiskt har riktigt bra fart i nuläget. Tack så mycket. Om vi går tillbaka till SRSD. Jag tänkte det, Stefan. Vi kunde ju nästan se double-handed i bakgrunden. Hur långt är det mellan SRSD och double-handed-båtarna? Alltså vissa utav SRSB-båtarna är redan i kapp double-handed-båtarna. Så det här, jag har ju alltid velat ha den här bilden där det är väldigt många båtar på samma bild så att säga. Och jag tror att jag kommer få den idag. Eftersom det är så kompakt emellan klassen. Man hinner inte så långt på en kvart. Aron här i Skippo-båten, han sa ju det att det här är verkligen en actionfylld sport det här, segling. Men det är ju det som du har sagt tidigare, det är liksom härligt att se det här att det är vädrets makter som avgör hur bra det går. En annan bild också nu när man ser alla de här spinnaker och jennaker som är uppe, det är det att man ser lite sådana här härliga, som vi har varit ute efter, 90-talsklassiker. Och vi tittar på en bild som vi har nu på våran kamera här. Just den här ser ut som en gammal pyjamas med alla dessa färger eller lapptäcke. Så den där spinnaken, den är väl sen i 80-talet någonstans där kan jag tänka mig. Och lagad några gånger. Den kommer inte palla. Ja precis, jag gillar det verkligen. Ska jag fråga killarna hur gammal spinnaken är sen? Ja, det är Rookie som är. Vad härligt. Ja. Killarna där som gör sitt första Gotland runt. Ja. Vi kunde ju också se en tysk spinnaker. Ja, spinnaken är original säger de här. Wow. Den fick de med båten en gång i tiden. Så att vi har Tyskland där borta, en tysk spinnaker, och vi har Norge precis bakom oss här. Charlotte kan nu filma på Norge bakom oss. Ska se om vi får en bild. Norge tar ju över allting liksom, men än så länge tar de inte över seglingsarenan. Det är väl tur att vi kan
hålla oss före dem i det läget i alla fall. Men det är festligt med lite roligare spinnakers. Men Stefan, en fråga här. Hur ser det ut? Det är så svårt från bara kolla på tv-bilderna här för oss. Men känns det som att det börjar komma lite vind eller är det fortfarande lika lätt? Alltså, det kommer ju vind så att man kan segla. Det är ju varierande kvalitet på de som seglar. Det syns. Vissa har inte riktigt förstått var vinden kommer ifrån och hur man ska segla spinnaker eller jännakesegling. Och det märks ju. Men det är ju det som är så härligt. De startar ihop allihopa, även riktigt duktiga seglare och sådana som är lite mindre rutinerade. Och nu skjuter de ju fart i alla fall. Nu gör de ju 1,5-2 knop kanske i båtarna. Så att det finns vind. Det är nog max 1 sekundmeter här ute. Vi går till Hedvig också tillbaka. Vad händer hos dig, Hedvig? Ja, men när vi håller på och pratar om vinden som kommer så kan vi helt klart säga att det faktiskt börjar klarna upp och att det är inte så mycket vind på mitten av banan och de här båtarna som ligger och har mycket täckt vind, de går inte så snabbt just nu. Men de här double-handed-båtarna som faktiskt fick starta först och kom iväg bra, här börjar det faktiskt fylla på en lite mer sydlig vind. Och här skulle jag säga att nu har vi nog hela 2 meter per sekund till och med. Så att, ja men här börjar det faktiskt dra. Men man ser det på Emily och Madeleine, de börjar liksom gå upp lite bakom eller de vill liksom ligga i lovar, ser ut som om den båten framför dem. Varför gör de det, tror du? Ja, men vi ser tydligt att vinden som kommer nu är mer vänstervriden. Så att om man kollar på båtarna som ligger ännu mer till höger om dem så har de faktiskt en väldigt fin bris just nu. Så jag skulle gissa att det Belly of Tea försöker göra är att faktiskt nå den här nya vinden som kommer in på banan. Ja, men det ser bra ut och vi kan ju också se lite här på drönarbilderna att fältet, de som ligger bakom då Belly of Tea och de andra båtarna här är precis i toppen, att de håller sig i höger i banan. De samlar sig ganska mycket. Ja, och vi kan ju också se lite på vattnet till och med att det krusar på lite grann. Jag vet inte om det är ett önsketänkande från mig eller om det faktiskt är så, men i alla fall på drönarbilden tycker jag det ser ut som att det är lite mer vind upp där och i bilden sett nu vänsterhörnet. Ja. Och man seglar en ganska brant ändå. Det är inte bara ett önsketänkande. Det är inte det. Vad härligt. Det är faktiskt inte bara ett önsketänkande och det ser vi också då alla båtar nu går på styrbordshalsar. Tidigare, direkt efter starten, då var det väldigt oklart var den kom ifrån. Men nu är det väldigt tydligt att det är på styrbord man ska gå här neråt. Men bra, vi kan nästan se i den här vinkeln nu att det är lite som en kant längre fram där det inte är någon vind. Så förhoppningsvis så fyller det på här så att de här gänget, Double Hand-starten och SRD tillsammans med resterande startgrupper kommer ändå att kunna få komma iväg och få segla några meter per sekund. Ja, precis. Tack så mycket för nu, Hedvig. Vi tar och lämnar SRSD och kommer alldeles strax in med SRSC. Yes,
Då har vi inte långt kvar till starten på SRS C alltså. Och i C så ser vi delen 35 Supersonic som skeppas av Sofia Johansson. Och henne har vi också tagit ett litet snack med. Ja, då sitter vi här med skeppare och besättning från Supersonics, Sofie, Miranda och Therese. Och ni har ju varit med i Gotland runt flera gånger, eller hur? Ja, det stämmer. Det är fjärde gången med våran båt. Så. Mm. Och du har kört både mixade och all female crew besättningar, inte sant? Ja, med den här båten så är det bara mixat då. Jag har kört female crew en gång på en annan båt. Mm. Och vad tänker du så här när vi gör de här One More-initiativen? Vad bidrar det till, tänker du? Ja, men jag tänker att det är helt rätt. Så att det är bra att få ökad synlighet för kvinnor. Inspiration, förebilder. Så. Ja, att det kan hjälpa till att vi blir mer kvinnor på sjön. Ja, men för visst är det så att man kan känna sig som alldeles ny på Gotland runt men ha en gedigen erfarenhet. Miranda, jag tänker du har ju en otrolig erfarenhet av båtliv, men nu ska du göra Gotland runt. Ja, men Gotland runt är ganska speciellt jämfört med allt annat vi gör på sjön. Och det är fantastiskt kul men lite annorlunda. Och hur är du nervös inför imorgon någonting? Jag blev nervös nu när du frågar, men annars har jag inte varit jättenervös över starten. Och förra året så var ju ni med och vid starten så hände det någonting. Vad var det? Ja, men vi krockade en timme in i racet ungefär, tyvärr med en annan båt. Så vi var tvungna att bryta då. Mm. Och hur är känslan då? Och jättejobbigt såklart. Dels först för bara kolla att ingen är skadad och sådär. Och sen förstår vi vad har vi för skador på båten och så. Och sen besvikelsen över att racet är slut. Så det är skitjobbigt. Ja, och fanns det någon känsla av att vi gör aldrig det här igen? Eller vad tar man vägen efter när det händer? Inte för mig personligen. Jag kan inte svara för alla andra i besättningen. Utan jag kände mer att det var väldigt lärorikt. Vad tar jag med mig? Vad lär jag mig av det här? Så att jag inte gör om det här misstaget igen liksom. Så nu är det one more try på starten, eller hur? Ja, men precis. Vi vann ju Best Female Crew för 2 år sedan och sen så hände det här förra året då. Så att nu är vi väldigt revanschsugna på att kämpa om den trofén igen. Mm. Kul, då kommer vi att se er på onsdag vid prisutdelningen. Stort lycka till! Tack så mycket! Härligt för dem att få lite revansch, hoppas jag. Ja, men det får vi hoppas. Ja. Vi har faktiskt med oss en till person på vattnet. Det är Anders ombord på Matador. Hallå Anders! Hej vänner, hör ni mig? Jajamän! Ja, inte övergett det helt och hållet. Anders brukar ju vara vår expert annars här, men nu har du tagit dig ombord en båt och tänker köra varvet runt istället. Ja, nej, men man måste göra det lite grann. Man kan inte bara stå och tycka en massa saker. Man måste ju visa vad man går för också. Så vi får väl se om jag får äta upp det lite senare. Men vi är här ute i alla fall och underbart att vara igång. Det är ju hur mycket spectatorbåtar, alltså åskådare som helst. Så det är ju sjukt roligt att vara seglare idag här ute och se att alla som är ute och tittar. Och vad roligt, vad härligt att höra att det är många som har kommit ut trots att vi skjutit upp starten så pass mycket. Hur känns vindarna där du är just nu? Nej, men det är ju trixigt som tusan här ute. Alltså det är ju... vinden skiftar ju efter den här åskbyn ganska ordentligt och tittar vi utåt havet så är det ju mycket mindre vind också, så jag hoppas det fyller på här, men det kommer att bli strategiskt och taktiskt svårt här, i alla fall de första bitarna för att hålla igång, men det kommer ju bli lite slalom och kul att segla genom ett fält här ute, så att det ska bli skoj, det ska bli grymt roligt. Härligt. Tack så mycket Anders. Nu går faktiskt starten för SRSC precis här. Jag vet inte om vi har några bilder från själva. Clear fick vi höra nu från Kristina. Så alla klara i SRSC också. Johan, vad ser vi för några båtar här nu på banan? I SRSC så vill jag ju gärna lyfta en till kvinnlig skeppare. Pernilla Öhlin i Autau. Och tillsammans då med Sofia på Supersonic så tycker jag ändå att de 2 båtarna har en god chans om vindarna står sig lite mer än prognosen i klassen. Annars har vi Amarone
en Grand Soleil 37 med Jonas Wiström ombord som ju nyligen vann Sandhamn Open, som ju är genrepet inför Gotland runt. Just det. Som jag tror har en bra möjlighet. Och i bild har vi en lättvindsraket. Mittrill med rutinerade Rickard Isby som skeppare har varit med i många år. Och precis när Amarone satte så skulle Mittrill också sätta sin spinnaker. Och de fick till en bra start båda två. Frågan är om de ligger lite för långt upp i Lovart här uppe. Alltså de har ju bra spår utåt. Men de som ligger längre ner i lä, exempelvis, jag tror att det är Solid Sports där nere med den vita järnnacken och även den blåa järnnacken med en J-båt där nere, den blåa järnnacken. De har ju möjlighet att komma upp lite grann om det lättar ur, vilket det ser ut att göra det lite längre fram. Så just nu har vi väldigt fin vind här. Den här startgruppen får ju mycket fördel eftersom de startar med vind. Så här är vi uppe nu i 6,5 knop här för Mittrill. Så fort går det nu. Så där ja, okej. Ja, det är ju jätteskillnad från jämfört med första starten. Vi har faktiskt en liten vindprognos, eller en liten aktiv vind nu ute på revansch. Och när vi tittade på starten vid double-handed, då låg den på 1,3. Och nu är vi uppe i 3,2 i medelvind, så det har ju faktiskt ökat. Men bara just den här känslan att faktiskt, som Stefan säger, man får starta i lite mer vind, att man känner liksom att man i alla fall kommer av mållinjen, startlinjen. Ja. Den är ju liksom, det är ju skönt att få börja med den. Ja. Och det är den här starten så har vi SRSC nu som vi är i. Då har vi även tjejteamet med Why Not. Ja. Vi har träffat flera gånger de här senaste dagarna. Titta, vi har ombordbilder. Det här är också ett gäng som kommer att sända live. Det ska bli väldigt spännande att följa dem. De har ju faktiskt aldrig seglat hela teamet tillsammans förrän nyss i princip. Och vi ser nu här att de håller precis på att sätta upp sin järnnacker. Och det är fullt arbete ombord. Ja. Fokus ser det ut som. Verkligen. Ja, kul. De där tjejerna kommer alltså kunna följa i samma livesändning som Groundbreaker, alltså Aron och Harding. Så, och det är, jag tar ju lite cred för det laget jag själv, eftersom att jag var med och drog ihop dem. Vill jag säga i alla fall. Min syster var ju med, är ju en av dem ombord tillsammans med bland annat Tova, och jag sa till dem förra året, borde inte ni segla Gotland runt? Jo. Du är lite partisk alltså? Jättepartisk är jag. Jag visste inte att vi fick jobba så. Jag trodde vi skulle vara neutrala här på scenen. Nej då. Vi ska se, vi har någon, nu hörde jag inte vem det var, men det ligger någon bakom Groundbreaker, och det var Hedvig som är bakom Groundbreaker. Tjena Hedvig! Hejsan! Vi hörde att ni pratade om Groundbreaker, och vi ligger faktiskt precis här bakom och tittar på dem. Så att här fyller det fint i deras järnnacker och de har fin fart framåt. Det går inte jättefort för dem, men tillräckligt mycket att det ser ut som att de kommer kunna tjäna kanske några båtar här på undersidan av klungan. Okej. Vi kunde ju faktiskt se att de var 3 personer ombord även om de seglar double-handed, och vi kan tillägga att de har en medieperson ombord också. Men den personen har enbart till uppgift att filma, fota och skapa media. Det är lite som när man kollar på Gurra Krantz på Över Atlanten, att de som är med och filmar, de gör inte så mycket seglingsmässigt, de ska producera material. Ja, precis. Hedvig, om du tittar upp lite alltså, i Lovart om dig, på de båtarna som kommer lite bakom, hur ser det ut? De ser ut, i alla fall på bilderna, som att de går med ganska bra fart där. Jo, men här har vi faktiskt ganska bra vind, och en av de andra båtarna som vi har pratat mycket om är ju Boy Boy. Kanske inte den största, vackraste båten här, men de har ju faktiskt seglat i kapp double-handed-flitet. Så de går riktigt bra. Ja, och där ser vi väl också Adiona och även den där tyska spinnaken. Så de har ju definitivt kommit i kapp. Det har fyllt på från startfältet och framåt. Ja, och vi kan se här nu hela tiden, jag står här och trycker på uppdatering på Viva-appen för att se vad det blåser på Revenge. Och det ökar ju faktiskt stadigt, så att det ligger där någonstans nu mellan 3,5 och 5 meter per sekund. Så att det lovar gott. Jag tycker även här där vi står nu inne på scen i Sandhamn att det börjar vifta mycket mer i flaggorna. Vi ska bolla in Johan också. Ja, men det vi ser nu, det är den sydvästen som fyller i, som ska vara här framåt natten.
Och det gör ju att båtarna som kommer att starta senare kommer få mera vind också. Så det kommer definitivt bli en kompression av fältet här när alla har startat lite längre ut på havet. Och det kan ju bli rätt intressant. Ja, definitivt. Ser de som kommer bakom här är den blåa spinnaken. De kör ju bara över dem. Oj, titta vilken fart de fick. De har fått en riktig privatare. Ja, verkligen. Det där är ju härligt att vara ombord där och känna att nu fick vi en liten... Vi brukar säga det att det är en privatare. Det är när man lyckas hitta ett litet hål av egen vind. Det är ju favoriten. Ja, vi kan även se längst upp i bild här till i vänstra hörnet den vita gennakan med en rödrosa liten figur i. De har också, ser ut också ha bra tryck. Så det gäller nu verkligen att ha ögonen utanför båten och inte bara titta framåt, utan det är bakåt som man också behöver ha och speja just för att se lite vad kommer nästa by så att man positionerar sig rätt. Ja, men nu ser vi ju faktiskt att båtarna rör sig ordentligt. Vi ser lite farvatten och lätta vågor efter båtarna. Ja, och det är fantastiskt. Den här bilden är ju fantastisk att se, måste jag ju säga. Liksom, vi ser nu undervindsegel i olika färger som har påbörjat en resa i Gotland runt 2026. Ja, precis. Men jag undrar om det är dags att vi går vidare till nästa startgrupp strax. Vi har ju sett att SRSC har seglat i ungefär 7 minuter nu, men de har ju tagit sig betydligt längre än vad Double Handed-båtarna gjorde på 7 minuter. Ja, jag skulle säga att det är väldigt spännande att det blir så tajt. Det kommer bli intressant nu också när vi närmar oss svängen och sen vidare ner mot Revengegrund sen. Lite för att se hur fältet kommer att hamna. Så. Ja, men vi tar och lämnar SRSC och så kommer vi tillbaka till SRSB alldeles strax. I över 200 år har vi funnits där när livet rör sig framåt. Som ett av Nordens största försäkringsbolag skapar vi trygghet för människor, hem, fordon och vardag. I samarbete med Svenska Sjö står vi starka också till havs. Tillsammans skapar vi trygghet på land och på hav så att du kan fokusera på det som betyder mest. Gensidige i stolt samarbete med Svenska Sjö för säkra stunder. Ja, då blickar vi in mot båtarna som som ska starta i SRSB då. Och här har vi en båt som har tagit sig an en speciell utmaning. Det är Smulan, en J99 som skeppas av Anna Fast. Och vi ska höra om deras väg till start. Så nu sitter jag ombord här på Smulan och jag har med mig Anna och Lotta. Och jag har hört att ni racear för ett väldigt speciellt syfte. Så skulle du vilja berätta det här syftet och bakgrunden? Absolut. Vi racear tillsammans med Kraftens hus för cancerberörda. Och det beror nämligen på att jag själv har haft cancer. Och går fortfarande i en behandling. Men jag har haft båt i många år i mitt liv och mer långdistans och seglat över Atlanten och så. Men sen kände jag att det var dags att byta båt. Och så har jag alltid gillat J-båt och J99. Så efter en provsegling sommaren 2024 så åkte jag ner till båtmässan i La Rochelle och beställde en J99. Och sen efter att jag hade gjort det, jag kommit hem 2 veckor senare så fick jag mitt cancerbesked. Vilket var rätt ner i källaren. Och då var det någon som frågade så här, men annars ska du inte avbeställa det här med båt och så. Jag bara kände att nej, om det är någon gång någonsin i livet som jag ska ha kvar en passion så är det ju nu. Och jag tror det här med att ha en passion på något sätt är jäkligt viktigt oavsett om det är liksom gurkplanter eller segling eller vad det är för någonting. Men i alla fall, så jag började gå igenom min behandlingsplan och alltihop där alla på sjukhuset har varit helt fantastiska i behandlingsplaner och sådär. Och se till att jag då var så pass färdigbehandlad så jag kunde åka ner där i början på juni 2025 och hämta Smulan. Och sen så seglar jag hem henne genom Engelska kanalen och så Kielkanalen och så Östersjön och så hem då. Tillsammans med fantastiska människor som känner till min situation och så, men som ändå liksom brann för att jag skulle kunna göra det här. Och i samband med att jag hade mitt beskedsmöte där på onkologen så gick jag ut i receptionen och så började jag kolla anslagstavlan och där såg jag ett anslag med Kraftens hus för cancerberörda och deras schema.
för oktober då, i samband som jag fick mitt besked där. Och det var så jag kom i kontakt med er. Så Lotta, kan inte du berätta om vad Kraftens hus är och hur er framtid i det här teamet ser ut? Jo, men det gör jag gärna. Kraftens hus är ett stödcenter då för cancerberörda som Anna var inne på. Både för de som har och haft cancer men också de som står nära någon. Också de som har förlorat någon nära. Och vi kan säga att vår vision är att ingen ska möta cancer ensam. Och man kan få både stöd, kunskap och gemenskap hos oss på Kraftens hus som är en fysisk mötesplats både här i Stockholm men och Gotland finns det och det finns på andra ställen i Sverige också. I samband med det här då, för att vi vill vara med här, då vill vi göra Kraftens hus mer känt så fler kan komma till Kraftens hus och få den stöd och hjälp man behöver. Men också att vi vill satsa på en långsiktig finansiering och vi kör en insamlingskampanj nu så man kan gå in på vår hemsida. Och målet är att vi ska få upp 350 000 eftersom det är 350 sjömil runt Gotland runt. Så det är målet. Det låter perfekt. Så om du bara vill nämna hemsidan så folk kan checka in den. Ja, tack. Man googlar in Kraftens hus Stockholm och sen så står det överst Gotland runt insamling och så är det bara lätt att swisha in pengar där. Får jag göra ett tillägg också? Ja. Vad gäller besättningen då. Vi är ju 6 stycken då, vi seglar full crew. Och hälften av oss har eller har haft cancer. Och hälften övriga då är ju berörda på något sätt. Så vi kör ju verkligen liksom i Kraftens hus anda. Så är det. Ja, imponerande. Väldigt, väldigt häftigt tycker jag med de här kvinnorna som seglar för Kraftens hus. Vi har med oss Stefan vid startlinjen. Vi har 2.30 kvar nu till start. Ja, nu börjar det bli lite spännande här tycker jag för att de här båtarna som ligger i den här gruppen, det är ett antal X-båtar och delar i 37-40-fotsklassen som ganska stora båtar med andra ord och de har väldigt raciga besättningar. De har legat och tajmat, alltså tagit tiden, hur lång tid det tar att segla en viss sträcka för att kunna tajma den märket ut på startlinjen som ligger närmast Sandhamn. De är ju de 2 röda märkena som är startlinjen. Och då vill de starta nära den märket som är närmast Sandhamn. Så de ligger här och tajmar fram och tillbaka. Vissa har tajmat kanske 10 gånger för att ha en bra timing in mot startlinjen. Så den här starten kommer bli tight. Det är helt säkert det. Och det kommer bli nästan lite att de bråkar. Det ser jag framför mig. Det rör sig ju betydligt mycket mer nu än vad vi såg i första starten. Vi ska bolla in Johan lite snabbt här. Johan i SRSB, vilka ser du här som heta kandidater på vinsten? Nej, men det finns ju några heta båtar i klassen. Men jag skulle nog faktiskt vilja slå ett slag för gamla Omega 42an, Black Pearl Elsa. Om det blir mycket halvvind har hon lång vattenlinje, kan gynnas av det. Det finns ju några lättare båtar också, några MUM 36 och några X-båtar och sådär. Men jag skulle nog titta lite på Omega 42an. Mm-hmm. Sen så har vi också, men du pratade om mig, har jag för mig tidigare, om Bananarkona också, men det kanske, ja. Ja, men också långvattenlinje, absolut. Absolut. Smulan är ju den nyaste båten här, en J99. Det har vi ju en till sen i ORC som seglar. Vi går tillbaka till Stefan tycker jag, för nu ser vi här på drönarbilderna att de börjar närma sig linjen och vi har 27 sekunder kvar till den här starten på ORC, eller SRSB. Stefan? Ja, en finsk båt här, en blå båt. Jag ser inte exakt vad de har för startflagga här. De har trassat in sig lite grann, men de har legat och tajmat en av de båtarna. De kommer ut efter linjen i full fart. Ligger i en 6-knop och är beredda att sätta spinnaker. Så de har en strategi att de faller av där och sätter sin spinnaker. Och kommer då få vinden precis framför de andra båtarna. Det gäller att få ner Genoan eller få Genoan väldigt snabbt här nu. De ropar på varandra, släpp Genoan. Där kommer Genoan och då fyller spinnaken. Titta. Jag tror vi ligger lite efter i bild eventuellt, för där fyller det i bild för oss. Vi kan också se att vinden ökar stadigt. Vi är uppe i 5,2 i medelvind nu ute på revansch. Ja, exakt. Och kul här att se att
Det är mycket mer fart i den här starten. Men framförallt så ser man ju också, vi pratade om det här förut med hur viktig själva starten är på en havskappssegling. Men jag tycker ändå så att man ser när det är så här tajt att det blir viktigt, det är så himla viktigt att ligga i framkant där, för att det blir också att man ligger och stör varandra ganska mycket, man tar varandras vind, så därav så är just de här främsta positionerna rätt avgörande och framförallt även ligga lite mer ut på kanterna. Ja, vi kunde se att den båten Stefan låg vid, det var båt 180 med Jonas Lindahl och Wild Joe som de seglade på. Vi går vidare till Vilma, vår ombordreporter på Yayo. Hallå Vilma. Vi verkar ha tappat Vilma. Vi kommer tillbaka till henne lite senare istället. Men här ser vi också många fina spinnakers. Vi ser den här jättefina blå, vit och rödrandiga. Det är svårt för oss att se tyvärr vilken båt det är, men de ser ut att ha ett aktersegel också. Jag tror det är Luna. Att det är Svan 55 med Fredrik Heine vid rodret. Ja. Jag får med att de har 2 master. Ja, Johan nickar här. Bekräftande, det känns tryggt att ha med Johan. Och här ser vi Tikiminos också som plockar ner sitt försegel och titta här. Nu är vi ute vid svängen. Jajamän. Första båten rundar nu vid svängen. Så vi 144. Vi ska se exakt vilken double-handed båt det är. Men sen rakt efter det så ser vi Belly of Tea som rundar efter dem där. Sve 444, det är Boxer med Mats Victorin. Det är en Pågå 36. Johan, vad kan du säga om den båten? Ja, det är väl en båt som är nästan lika bred som den är lång. Den är extremt bred. Det är ju en optimerad båt för double-handed, franskbyggd, också hyggligt ny. Vill ha mycket vind, vill ha mycket reach, alltså det vill säga halvvindslör och går fort som bara skjutsingen då. Jag tror Mats seglade Gotland runt med den båten första gången 2024. Det var den alldeles ny. Då var det ju riktigt perfekta förhållanden för den, i och med att det var mycket undanvind det året. Så är det. Mats är väldigt rutinerad seglare också. Ja. Ja, vi ser svängen här. Det är nästan att det blir tajta rundningar för dem och att vi får se alltså, att man får ta plats vid märket. Ja, precis. Och det är inte riktigt ett märke som man vill gå på eller nudda. Nej, gärna inte. Det blir kostsamt. Ska vi se om vi har med oss Vilma nu? Hi, we're just on board Team Yayo here. I'm together with tactician Tony Ray. Do you want to talk a bit about your expectations and what are you looking forward about the race? Well, I mean, this is incredible. I flew in from Spain this morning early and you know, it couldn't be any more different with the heat in Europe, but this is an unbelievable summer weekend to go sailing on the Baltic. We hope we win, I mean, but so do a few hundred other boats. It's like a parade of sail out here, honestly. This is incredible. We're starting in, 11 minutes and it's all happening. It's going to be a great night, possibly 2 great nights. We'll see how it plays out. So it's your second time doing this race ever. What do you think will be the crucial moments for you actually to win this? That's your goal, but there's a lot of other boats there hoping for the same. We got to get wind that favors us, which is going to be more wind and reaching as much as possible. That's what we're built for. We've got a big wide behind with 2 rudders. We want to reach. And it looks like the first half of the race might be pretty good. That first third, the middle third might be a little bit lighter, a little more difficult for us. Going around the bottom of Gotland. Once we get into Visby, we should have the westerly wind after the cold front. And now we get to pull the trigger and go. Yeah. And that's where we're hoping that last third is when we can make up all the distance. Yeah. So we'll see how it plays out. If it's nighttime, daytime, we're ready for any of it. Sick. And talk a little bit about the boat. So you've said that you love racing this boat. Yeah. What makes it so special? Well, the last time we raced this boat was in Antigua in February, so this is slightly different conditions at the moment. But it's just purpose-built for racing. It loves to heel. It loves to go fast. You can't break it. They call it a Volvo 65 for a reason. Super safe, goes fast, made for going around the world. And we just have to get around Gotland Island. But we've got 13 sailors on board. Most with a fair amount of experience on this boat or this type of boat, a few new faces, and hopefully some great teamwork. And we're going to be ready to start the race. When we finish 2 days from now, we're just got to get better as we go over the next few hours. Yeah. Anyway, we're excited. It's going to be cool. Yeah, sick, nice.
Okej, tack så mycket Vilma. Vi går över till Hedvig, för Hedvig, du är precis vid svängen här. Ja, det är svängen ni ser här bakom mig. Och jag följer nu precis de första båtarna ur SRSD. Men vi pratade tidigare om att det här är en tight rundning. Och i den här lätta vinden som vi har så är det verkligen viktigt att hålla fri vind. Och när fältet tajtar ihop sig så här så blir det faktiskt ganska spännande. För de som ligger mer till höger, de har en lägre vinkel in och lite långsammare. Men de har samtidigt fri vind hela vägen in och kan få inneplats i den här svängen. Så att säga. Så att det är faktiskt en väldigt spännande rundning vi har här. Ja, det är ju kul att det blir lite tajta rundningar när vi är på offshore-segling eftersom att det brukar bli så spridda fält. Titta vilken vacker bild med alla spinnrakar som kommer här. Vi tar och lämnar denna klass och återkommer alldeles strax med nästa start. Titta, här ser vi också att vi har lite mer än 7 minuter kvar till starten på SRS-A. Och i SRS-A så ser vi Iris, en Arcona 464 med Marcus Olsson ombord. Och honom har vi tagit ett snack med. Jag är här med Marcus och Alice från båten Iris. Och ni är ju ett jättegott exempel på One More-initiativ där ni faktiskt startade er resa för ett år sedan med att ni var här och hängde runt och sen bestämde er för att göra en resa men också att ni ville ha en mixad besättning. Berätta Marcus, är du nöjd med er uppsättning så här långt? Ja, alltså det här är en topprekrytering här för Alice ombord på båten. Vi började som sagt det första året vi kör Gotland runt. Det första gången vi kör med den här besättningen. Och jag och min far var här på Gotland runt förra året och scoutade lite och kollade hur det gick till. Och jag började snacka med Alice, bland annat från She Captain, den andra Alice, om hur vi skulle kunna få till en mixad besättning. Så att vi bjöd in lite folk under hösten, vänner och bekanta och sådär. Och sen så satte upp lite poster på Facebook och sökte lite folk. Du, angående Gotland runt då, det här är ju en ganska, ja men traditionellt så har det varit väldigt många män. Det är 85% män som seglar i år. Tänker du att det ska locka fler tjejer att ta steget? Ja, men jag tycker absolut att man skulle kanske kunna ändra kommunikationen lite grann till att få tjejer att känna sig mer trygga med att det inte behöver kännas så komplicerat och så svårt och så tufft utan att man kan kommunicera på ett sätt som faktiskt får oss att våga mera. Liksom. Det tror jag skulle kunna vara ett sätt att... Ja. Är tjejer annorlunda där tror du generellt? Om man får säga generellt så ja, det tror jag. Jag tror att vi vill ha lite mer kontroll på saker och ting än vad grabbar. De kan nog vara lite med, men vi kör, det kommer lösa sig. Så jag tror att man behöver ha, ja men skulle nog liksom vilja kunna ha en annan typ av kanal kanske. Alltså analysera den målgruppen lite mer och hur vi är mottagliga för att kunna få oss mer trygga på. Grymt. Men hoppas att ni får en härlig segling nu imorgon och så säger vi lycka till Iris och superbesättningen. Tack så jättemycket. Ja, vi önskar Iris stort lycka till i den här starten. Så i SRS-A så har vi med Stefan på vattnet. På vattnet, ja. Jajamensan. Det här blir ju som vanligt där. Det blir lite hetare och hetare båtar här och nu kan man ju inte annat. Vi har ju sagt att vi ska ju gärna prata om de här mindre och folkliga båtarna och det kommer ju komma tillbaka sen när vi pratar Visbybanan. Men just den här starten så ser man de här riktiga slagskeppen tänkte jag säga, men det är det ju inte. Men racingbåtar, de är gjorda för tävling. Det är inga cruisingbåtar, man sover inte speciellt bra i dem.
Men tävla kan de. Så det här är ju båtar som ibland är gjorda för både banracing och havskappsegling. Kanske egentligen inte primärt för havskappsegling utan mera kortare sträckor eller bansegling. Men det är också trimmade besättningar. Så att det här är ju vackert att titta på. Det ska bli väldigt spännande att se. Fortsatt samma strategi. Båtarna kommer komma med full fart med styrbordshalsar från Sandhamnsön och så kommer de rätt ner. Vi har den här tyska båten också som har ett startnummer på... Startnumret vet jag faktiskt inte men det är i alla fall segelnummer. Det är 7722 som heter... Vi pratat om Sailing for Jesus, men det är ju inte Sailing for Jesus, men det är ju Elida heter den. Och det är ju en fantastiskt vacker båt. Den har de gjort det är ju en träbåt kan man säga, fast det mesta under är väl kolfiber. Men utsidan är trä. Och den är både racy och väldigt, väldigt vacker och snygg. En tysk båt, 167 i startnummer. Ja, där har vi verkligen snickarglädje. Den är fantastiskt vacker att titta på, men också en troligtvis ganska snabb båt. Vi kan se att Elida har startnummer 167. Men vi ser också Yayo torna upp sig där i bakgrunden. Johan, om vi går över till dig här. Vad ser du som heta båtar i den här starten? Stefan är inne på det, att det finns många. Men vill du plocka ut några stycken för oss? Ja, här har vi ju de som seglar fortast och jag tror ju att vi hittar totalvinnaren kanske i SRSA. De kommer ju hinna runt och hinna med alla väder då. Team Yayo, de kommer nog gå först i mål och ta line honors tror jag, men jag tror inte att de kommer att vinna på handikapp. Jag tror att du hittar vinnarna bland CAR 40-båtarna Heist och Swee eller varför inte några FAR 40-orna, Wetjob eller Warpath eller Silver Bullet eller Niklas Hörlins Wetjob, en FAR 400. Och ombord Swee har vi ju en extremt erfaren seglare, Pip Hare. Hon har blivit medbjuden för att segla ombord där. Ja. Nej men det vet vi, alltså, det är ju lätt att bara man ser namnet här på vem som är skeppare ombord. Men många av de här besättningarna spelar ingen roll om det är i SRS A, B eller C eller D, så finns det många väldigt erfarna seglare som har bara gjort 1, 2, 3 och 40 där runt. Exakt. Och andra kanske atlantkrossningar, och vi ser ju även ombord på Team Yayo där. De har ju rekryterat en av våra kollegor, Magnus Boxén, som har gjort x antal varv runt. Han har ett gediget seglar-CV. Ja, och han brukar väl alltid få segla Gotland runt på de här stora båtarna för att de vill ha in någon lokal expert. Är det eller är det att han är expert på att nästla sig in? Ja, det är en bra fråga. Vi får se. Men jag menar, kommer han och frågar så kanske man inte säger nej heller med den erfarenheten han har. Ja. Faktiskt. Så att det är inte så konstigt. Nej. Vad säger du, Johan? Jag tror ju eller jag vet ju att Magnus blir tillfrågad. För att han har lokal förmågan att hitta rätt. Och nu när vi ser här när starten närmar sig med en dryg minut kvar. Man lämnar ingenting i starten här till någon annan. Det är blodspillan nästan för att komma först över linjen. Och de som kommer för styrbord nu, de kommer att trycka alla andra båtar långt upp i lovart på startfartyget. Ja, självklart. Vi ser Magnus Foxén precis i hörnet där i bild till höger. Många ombord annars på Yayo är ju holländare. Titta, här ser vi, den är bra mycket större än sina motståndare. Skönt att ha den där i lä. Definitivt, masten är ju några meter högre. Hallå Stefan, har vi med dig på vattnet också? Jajamensan, nu börjar vi närma oss start här. Vi har den här CAR 40 Svea precis bakom oss som kommer här med full fart, och du har ju fördäckare på plats som står längst upp och pekar på om Rorsman ska starta höst och svinga höger eller vänster. De gör sig beredda för att hissa den här järnarken. Det ser tajt ut där mot start. Och du ser, det är tajt. Ja, det är väldigt, väldigt tajt här. Hela vägen upp här så det är som ett pärlband. Och där går starten. Där skjuter de skottet. Och här kommer järnarkarna upp allihopa. All clear hör vi från Kristina. Och vi ser... Där får vi se en sättning på riktigt nära håll. Det fyller på bra nu. Till och med lite lut ombord båtarna när de har satt. Sveda såg vi också Martin Strandberg sitta vid rodret. Ja. Vi kunde också ana Yayos tidigare namn.
kvar gamla segel från Volvo Ocean Race-tiden. Den har tydligen gått under namnet Brunel tidigare då. Ja, den tävlade för Holland en gång i tiden när det var Volvo Ocean Race. Precis. Då har jag för mig att den var lite så här neongulgrön nästan. Ja, exakt. Ja, men jag vill minnas det också. Så att det är ju väldigt fint fyllda segel nu. Det är extremt annorlunda förhållanden. Vi ska se om vi får med oss Vilma här nu på Yayo. Hallå Vilma! Ja, hej! Nu har vi precis startat här ute och deployat förseglet som ni säger är från gamla ägaren. Så nu är vi på väg ut mot svängen och det är full race mode här. Vilma, du ska göra det för ditt hopp snart. Exakt, jag fick faktiskt inbjudan att stanna på båten och ju mer vi seglar desto mer blir jag ändå lockad att stanna kvar här. Det är en ganska kul båt att segla på. Så det är ändå lite lockande att vara kvar hela vägen runt Gotland. Men jag är ändå halvtaggad på det här hoppet, det ska bli kul. Ja, hur var känslan där när ni satte segel och startade? Blev det någon härlig fartökning? Ja, men man känner det och framförallt hur alert båten är på rodret och med seglen. Det är ju väldigt mycket krafter i den och väldigt häftigt också att se hela besättningen jobba så bra tillsammans. Vi pratade om det att likheter och olikheter från båtar jag kanske är van att segla med, men det är en mycket, mycket större båt och att bara liksom gippa eller slå i den här båten, då krävs det 8 pers istället för 2 som jag är van med. Så det är verkligen häftigt att se när det funkar så bra. Ja, jättehäftigt. Jag vet ju att ska man spänna backstagen på det där så är vi på 3 ton och pratar om. Ja, nej, men det är otroliga krafter och man ska passa händerna om man inte vet att man ska hålla sig på båten. Det kan gå vilt till och vi känner nu att vi satt ju och hoppades på vind här innan start och jag måste ändå säga att det här är lite mer än vad jag hoppades på med tanke på att det var blekt när vi åkte ut. Och det är coolt att se hur båten faktiskt axar med minsta lilla vindpust så blir det verkligen fart på båten, så det är jättehäftigt. Ja, tack så jättemycket Vilma. Vi kan höra hur det knakar i bakgrunden. Det är just trycket på de här olika linorna som är otroligt. Vi ska se, Stefan, du ligger vid Elida just nu. Ja, jag ligger vid Elida och det har varit ett cool dragrace här mellan Sve och Elida. Elida är ju snabbare båt så den ska ju köra förbi. Men Sve höll undan väldigt, väldigt bra länge. Martin Strandberg, han kollade upp snett bakåt i Lovart. Och Elida kommer så småningom att dra över och köra över. Och när man säger köra över så innebär det att Sve kommer få störd vind uppifrån Lovart. Men att vara så uthållig som de var, det var starkt gjort tycker jag. Jag tycker att de gjorde en fantastiskt bra start, Sve där. Men Elida är ju snabbare. Så att nu har de kommit igång, nu är de längst fram här. Och det är ju en läcker möbel som är ute och seglar. Kul att vi har en sån här typ av båt på Gotland runt. En läcker möbel. Ja, så kan man också beskriva en båt. Men jag skulle säga att det är ju häftigt det här när man kan kombinera ändå med en riktig racemaskin med just det här vackra klassiska. För Elida är ju en fantastiskt vacker båt. Ja. Alltså bara nu när man gick ner förbi den här på bryggan så började det ju saliva rinna. Ja, alltså den blänker ju något otroligt. Annars ser vi ju mest vackra träbåtar i Classic-klassen som kommer starta lite senare. De som går ner till Visby och rundar. Men att se en träbåt så här i faktiskt en av SRS-grupperna, det tillhör inte vanligheterna. Nej, jag tänker vi kör bara också en liten vinduppdatering och för närvarande så har vi en sydvästlig vind på 230 grader nere vid Revengegrundet och den är på mellan 6-6,5 meter per sekund. Ja. Så att det ökar ju nu successivt och det är ju där den ska ligga ungefär. Målen ligger fortfarande lite kvar över banområdet, eller banområdesstarten är det ju. Banområdet är ju hela Östersjön. Men det är mycket högre himmel nu. Mycket högre himmel. Och framförallt så är det ju den här vinden nu som då börjar komma tillbaka allt mer. Johan, vill du flika in med någonting du tänker du ser? Ja, man ser ju här på bilderna här att de här 40-fotarna, Elida är 48 fot. De drar ju från Team Yayo här och det är ju för Team Yayo vill ju ha mera vind. Det är ju en båt ritad för Atlant och oceansegling.
Man får inte stirra sig blind på vem som ligger först, för det är ju ändå ett handikappframräknat resultat också. Men det är spännande att se att det går att segla fortare fast man har en mindre båt. Ja, jo, men det är det som är grejen med just de här handikappen, att man behöver inte Vi har en vara blå först. båt där uppe i Lovart om Elida som jag inte riktigt ser vilken det är. Den kanske vi kunde få Stefan åka till. Den uppe till vänster i bild bakom Ja, det tyska seglet där. Ja, vi får väl se. Men vi tar och lämnar SRSA för nu istället, och så kommer vi alldeles strax komma tillbaka till ORCI. Every challenge our professionals face goes into everything Helly Hansen makes. Där kunde vi se Pip Hare kort också i Helly Hansens reklam. Hon var ju som sagt ombord Sui, en KR 40 som startade i SRSA. Men vidare till ORCI då. Vi har ju en satsning här som heter Pandion, Cissi. Ja, och jag har lite historia om Pandion. Det är inte båten som vi kommer se idag, utan det är en tidigare Pandion med samma ägare då, Jon Sinderman. Och det var ju faktiskt så att jag återkommer igen till 2023 och det brutala året där endast 23 båtar gick i mål. Men de var ju faktiskt en av båtarna som inte lyckades ta sig i mål, och det var på grund av att de fick ett roderproblem. Så de var tvungna att överge sin båt utanför östra sidan på Gotland. Ja, det är de alltså. Och blev upplockade. De var ju de seglade double-handed då och var ju två jätteerfarna seglare. Så de surrade ju alltid de kunde på båten. Och den kunde ju sen, när det blev lite lugnare väder, kunde den faktiskt bli lokaliserad av kustbevakningen och sen upplockad och boxerad till land. Så den båten lever ju fortfarande. Just det blev en lycklig slut ändå på den historien. Ja, men nu ska vi se då på en ny version av Pandion. Ja, det är den nummer en XR41. Vi ska se vad vi har för snack med Pandion. Nu är vi här ute på vattnet och vi är ombord på båten Pandion. Och jag står och pratar med dig, Jon. Kan du berätta lite om den här båten och satsningen som ni gör nu? Absolut. Båten är helt ny. Den hämtade vi i Haderslev i Danmark på Valborg, och så seglade vi hem den. Och sen har vi ägnat 3 helger åt, inklusive Sandom Open, åt att tuna in henne och få henne att kunna ställa in båten så som vi tror att de ska ställas in. Så vi har egentligen inte seglat mer än Sandom Open då. Men det var roligt, och vi tycker ändå att vi hängde med bra trots att vi var 3, men vi var 1 sekund från silvret, så att vi tyckte ändå det var bra, och Patrik vann ju såklart, så att ja. Och just nu så är tanken att vi ska testa riggtrim. Men vad tänker ni om era förutsättningar nu inför racet, och har ni kollat väderprognosen? Och, ja. Absolut, vi har Johan Mossberg där nere, och han har ju routat ett antal gånger redan över banan. Vi ser att väderförhållandena förändras över tid, hela tiden i prognoserna. Så än så länge är det svårt att göra en plan för hur vi ska segla. Vi får invänta mer stabila prognoser ju närmare racet vi kommer. Och ni är ett jätteerfaret team på den här båten. Kan du berätta lite mer om vilka som är ombord och hur ni fungerar tillsammans som ett team? Ja, det kan jag göra. Vi har ju många av oss seglat ganska mycket kölbåt genom åren. Och många havskör, och vi har ju några ombord här som har seglat mycket internationellt också. Både Volvo Ocean Race och Trimaran jorden runt seglingar, och även lite Amerikas Cup har ju vissa här varit med och kört med Victory Challenge. Så det finns ju en bra erfarenhet där, och sen har vi ju dessutom Jesper Stålheim, Tore Levander ombord och Jimmy Hellberg som kommer på söndag morgon här. Så att vi har ju toppat med lite aktiva, bra killar just nu också. Yes, och du berättade för mig tidigare att du har seglat den här tävlingen 36 gånger tidigare. Vad är det som gör att du kommer tillbaka igen och igen och igen? Ja, men det är ju så roligt. Det är ju kamratskapen. Och få vara på havet med kompisarna och
ha bra upplevelser och tävla i det också. Så det är en helhetsupplevelse, absolut. Men det är ju så härligt att se liksom hans stolthet över den här båten, Jon. Och det var ingen dålig start, eller vad som han räddade upp i besättningen. Och man hoppas verkligen att de kommer ha kul ombord. Och det här är ju en jättehäftigt att de seglar just den här X-båten som är alldeles ny. Och det är en av XJs senaste satsningar. Johan, vad vill du säga om båten? Men de var ju här på Sandhamn Open för 2 veckor sedan och seglade SM i havskappsegling. Och det var deras första race. Och de tog ju silver, vilket är ju helt fantastiskt. Nu har de ju en fantastiskt bra besättning som är oerhört rutinerad. Men första gången i en så avancerad båt som XR41 är, det är imponerande att man tar silver på ett SM. Och på SM så är det ju inte lätt i Sverige. Det är faktiskt, de skojade lite och sa, vi är första båt efter Proof for You. Ja, men och om vi bara fortsätter lite här. Här har vi Proof for You. Ja, här har vi Proof for You. Vad tänker du mer kring ORC-startklassen nu med startfältet? Ja, men den är ju het. Den är nästan lika het som SRSA. Proof for You som vi har i bild här. De har ju vunnit i princip allting. De har ställt upp både i Sverige och utomlands de sista åren. Det är ju Patrik Forsgren som driver KSSs offshore clinic för ungdomar. Som i stor del också bemannar båten åt honom. Och sen, så att de är alltid liksom att räkna med. Sen har vi då XR41 då, som vi pratade om, Pandion, som tog silver på SM. Sen har vi en KR40 då med Hans Broman, KSSs kanslipersonal. Ja, men också en ny båt. Den är också ny för Sverige, ja. Precis. Så att den är inte dum. Men jag vill slå ett slag för en av de minsta båtarna i ORC. Linje 33 Serenity. Den ska vi inte glömma bort. Det är ju en liten historia kring starten förra året. Minns ni krocken med Aspect 45? Oh ja, det var en 15-åring som stod vid rodret då, Just Natalia. Det. Jan Komorowskis barn tror jag det är, skepparens barnbarn, som faktiskt styrde undan och lyckades undvika att det blev en riktigt illa krock. Ja, jag pratade med henne efteråt. Hon var skärrad men verkade väldigt stoisk över hur hon hade hanterat det där. Och Jan själv, han var väldigt, väldigt stolt över henne, vet jag. Ja, vi gav henne en liten extra eloge på en annan segling senare under året också. Ja, det är ju faktiskt en av mina gamla klubbvänner, Ekons segelklubb, det är 2 båtar bara från den klubben som startar i år. Så ja, men kul att du nämnde Serenity också där med, de krockade faktiskt med Black Lily, en av de riktigt stora båtarna förra året och fick bryta tyvärr. Men de är tillbaka för revansch. Ja, men vi ser ju här om vi bara kollar liksom i startlistan, det är ju många familjära namn. Vi har flera av de här X41 med Patrik Björklund och Magic Mix. Vi har Arvid Wahlberg med Oxygen. De här är ju båtar som har varit med många gånger och de är rutinerade. Vi har varit inne på Pandion. Vi har även vår andra kollega Anders som vi träffade förut här som seglar på Matador. Jonas Grander, skeppare. Där har vi även Martin Strömberg ombord och ett andra gäng unga hungriga killar. Så att ja, det kommer att bli jättespännande att följa den här klassen också. Vi har ungefär 1 minut kvar till start här nu. Om vi går ner till Stefan, vad händer hos dig? Ja, vi ligger precis vid Pandion här, bara några meter ifrån Pandion som vill blockera starten från Sandhamnsidan och har bromsat lite grann. De var lite tidiga, var tvungen att spilla lite tid. Och sen så är det frågan om när de kommer gasa igång här nu då. 43 sekunder kvar va? Och kanske lite tidiga egentligen. Det roliga är ju att precis bakom dem så ligger ju startnummer 146. En lite mindre Serenity som ligger där och lurar lite bakom. Det känns så löjligt liten jämfört med de här stora bjässarna. Men så de är lite tidigare Pandion. Jag vet inte riktigt hur de har snackat för att de är ganska brant upp här. Så de har inte mycket att gasa på. De ska ha full fart där. Absolut. Full fart ska de ha framåt. Ja. Och här precis bakom kommer Proof for You. Så det blir tight. Det blir ingen bra start för Pandion Racing här. Kommer Proof for You. All clear. All clear. Det står helt stilla där. Inte alls bra utav XR41. Katastrofstart. Och så Serenity där innanför. Forsgren och glider förbi. Och här kommer ju den här
Serenity i lä om XR41 och det blir tajt här nu för det är läbåt. De kommer in här, det blir nära kollision här. Frågan om det blir kollision. XR41 har ingen kontroll på sin båt. Den bara faller. Där är det en kollision, ja. Deras gennacker är på. Uppe i riggen, titta upp i riggen. Där är den så den glider på. De hade ingen kontroll alls på båten där. Aj. Ja, det är repeat på förra året. Inte lika dramatisk kollision i år. Det är en protestflagg från Serenity. Det är en protestflagg från Serenity. Med all rätt. De kan inte sätta gennacken i det läget och bara glida på by. Ja, undrar vi har... Vem är det som styr Serenity? Ser det ut att vara en ung tjej? Kan det vara Natalia i år igen? Jajamensan, det är Natalia som styr. Ja, titta där. Det var hon som tog upp flaggan också och hissade den bestämt. Hon håller huvudet kallt i sådana situationer. Storfräsarna, det är underbart att se tycker jag. De har inte riktigt koll på sin spinnacke, men startade kan hon. Ja, men henne känns som ett namn som man hör inte så mycket om henne kring svensk segling egentligen, men jag tror det är ett namn att hålla koll på. Nu är det andra året i rad som hon styr i starten, krockar och håller huvudet väldigt kallt verkar det som. Ja, hon är kaxig tycker jag. Ja. Väldigt kaxig. Ja. Det är liksom, det finns ingen pardon där inte. Hon kan nog vara en av de yngsta seglarna. Verkligen. Ja, heja henne. Jag tycker det är otroligt imponerande. Men lite chockerande att Pandion inte hanterar den starten på ett bättre sätt. Det tycker jag var lite märkligt nästan. De hade ju legat och tajmat ett antal gånger. Men det var ju lite mer vänstervind. Så det blir lite mycket mer mot där. Men det blev inget bra. Nej, vi får återkomma till hur straffen kommer att se ut för dem där lite senare. Ja, vad säger du Johan om den här starten? Dramatisk får man väl säga. Ja. Vi får nästan ta upp Natalia på scen när hon kommer in sen. Det är ju andra året som hon pressar de stora båtarna med regelns rätt också. Seglingen är ju också en regelstyrd sport. Så att, och jag håller med Stefan, lite förvånande att den proffsbesättningen som det nästan är på Pandion inte lyckas bättre. Ja. Men jag tycker ju ofta ser att det är incidenter i ORC. Jag minns för 2 år sedan så var det också en väldigt tät situation mellan de, ja men då var det X41 Oxygen och Magic Mix plus Pro for You som verkligen gröt ihop sig. Jag tror även att AIDA också var med, en annan X-båt. Stämmer, XP44 Ida var där också. Det är tur att vi inte har ljud-tv från båtarna i de här tillfällena för att det är inga barnvänliga ord som utbyts däremellan. Vi ska få med oss Hedvig nu från vattnet också. Vart befinner du dig Hedvig? Nej, men jag befinner mig vid svängen här och jag har precis sett Yayo passera förbi här i full fart. Och det coola är att de tog ytterplatsen här runt rundningen, men de tar ju liksom vinden ovanför alla andra och bara gasar fram under hela fältet. Så att jag har verkligen suttit och njutit här av höra dramat som hände uppe i starten och bara se alla de här spinnackarna och gennackarna i alla regnbågens färger och ser ut som smågodis. Och sen så kommer den här Yayo då, visserligen bredvid båten Elida, men det är mäktigt att se. Ja, och har Vilma, är hon kvar ombord eller har du sett henne? Nej, de passerades faktiskt så fort att jag inte hann se teamet överhuvudtaget, utan det var bara stora mäktiga segel. Ska vi se om vi kan få med oss Vilma också från Yayo. Nej, okej. Hon gör sig redo för sitt hopp faktiskt. Att Vilma, hon tar av sig all elektronik hon har och gör sig redo för ett svandyk. Nu skiner det upp här ute på Sandhamn. Ja, men nu kommer sol. Nu får man kabba ner lite. Äntligen. Ja, jättehärligt. Så nu återvänder sommarvärmen hit till oss. Men det är ju härligt att se nu att de får sätta segel och verkligen plana iväg ordentligt. Ja, men som man brukar säga, efter den kommer solsken. Och det här är ju verkligen solsken. Vi går tillbaka ut till Hedvig. Vad händer? Jag pratar gärna om den här rundningen vi har här i svängen. För det är faktiskt väldigt coolt hur de olika besättningarna tar så olika beslut hur de kommer in till den här rundningen. Vissa kommer in väldigt högt och får inneplats. Vissa har kanske inte planerat lika bra och lägger sig någonstans i mitten.
Och sen så har vi de båtarna som faktiskt kommer in underifrån hela fältet och behåller sin spinnacka eller jännacka lite längre och faktiskt kan få fart. För att vi har sett väldigt många båtar i rundningen samtidigt. Och vi har sett att de som har tagit det här mittenspåret verkligen har saktat ner och blivit omkörda på båda sidorna. Och om vi snackar om mäktig segling, då är det när man ser en sån här, kanske en av de minsta båtarna i fältet bara klämma sig in där innerst. Och så ser man hur de stora båtarna bara får hålla undan. Så att, jag har det väldigt bra just nu. Vad härligt. Tack så jättemycket Hedvig. Och vi tackar OSCI och kommer alldeles snart tillbaka till Visbybanan. Då är vi tillbaka ute på vattnet och vi vet att Classic-båtarna och även de som seglar Visby SRS-banan gör sig redo för start också. Så här ser vi faktiskt kommer vi se en blandning av gamla vackra träbåtar och en del mindre vanliga klassiska, eller inte klassiska, men alltså vanliga svenska egentligen cruisingbåtar kan vi se många. Ja, precis. Och det här är ju 2 lite mindre startgrupper. Den ena i Visby Classic-banan. Med de som är Classic-båtarna. Där har vi 7 startande. Och i den nya klassen för i år, Visby Course by Skippo, där har vi 10 stycken startande. Och hela tanken med den här Visby Course by Skippo, det är ju att man ska tänka lite grann att det är som Vasaloppet. Det spelar ingen roll vilket Vasalopp man gör. Man har fortfarande gjort ett Vasalopp, även om det är halvan och helan och tjejan och allt det där. Och samma sak här. Kan man testa sig fram och se, gillar man att långsegla till Visby, ja men då kanske man vill göra ett längre varv nästa år. Men vi ser också att det här är den klassen som har flest andel kvinnor. Ja, exakt. Och det är ju det som är så roligt också för att och jag tycker att likheten med ett Vasalopp eller med Vasaloppsveckan, den är en bra liknelse just för att man behöver inte ta sig an de 9 milen på en gång. Eller 350 nautiska mil, utan man kan göra det lite mer i sin takt. Och framförallt inte att man riskerar lägga ute på vatten kanske i 6 dagar. Nej, men precis. Johan, vad har du att säga om de här Classic-båtarna som vi kommer att se starta? Jag vill bara lägga till lite över det Cissi sa, att det här är ju KSSs första försök att öka breddseglarna och få en större andel av lite äldre båtar som vi har gott om i Sverige, som ju seglade kanske för 20 år sedan Gotland runt. Och vi kommer se fler initiativ nästa år också när det gäller den här Visbybanan och förberedelser inför det. Nu kommer jag inte ihåg hur många det var, men det är 9 båtar, va? 10 stycken. 10 stycken båtar. Och det är ju allt ifrån en 46-fotare till lite mindre båtar som Albin 78 är väl minst, va? Den som Oliverkrona seglar på. Precis, det är den minsta i hela startfältet faktiskt. Ja, det är det. Det är absolut. Och det är svårt att säga någonting egentligen. Kul att lyfta fram är väl Svan 36, Tarantella, som ju är, det tror jag vi har gjort ett reportage om tidigare. Ja. Det är den första Svanen som byggdes. Ja. Och den renoverades till Svans 50-årsjubileum för ett par år sedan. Och nu firar ju Svan 60 i år. Ja. Och där gör Tarantella en turné där bland annat Gotland runt är en del av seglingarna som den kommer att göra. Ja, och det är Svananställda tror jag som seglar båten också. Så kan det också vara. Det är väldigt trevligt. Ja. Så den är kul att hålla lite utkik på. Men min favorit om man tittar handikappmässigt sett, det är linjett 35an Cherry-Khan. Mittemellanbåt, bra på halvvindar, en hyggligt lång vattenlinje. Vi har en Luffe 44 också som jag tror kanske kan få svårt att få fart. Men det ska bli otroligt kul att följa den här klassen. Ja. Kanske lite också på sikt utvecklingen av att vi får in flera SRS-båtar på Visbybanan. Det här skulle kunna bli den klassen där vi får in nya familjeseglare, nya breddseglare, mycket kvinnor, mycket ungdomar. Kanske till och med att Gotland runts framtid står och faller lite grann med den här klassen.
Ja, det är inkörsporten till tyngre saker. Och vi har ju en app, du nämnde ungdomar där, vi har ju en båt 156 med Max Torstensson och Ida Elving. De seglar en J80, också en ganska liten båt. De har ju kört en del större båtar förut och även en del double hand. De är 20-årsåldern, bägge två. Det är också en jättekul grej att de kör detta. En ganska utmanande båt. Alltså J80 på Gotland runt, det hade jag nog aldrig gett mig på. Nej. Kanske lite för gammal också. Nej, men det är imponerande. Ja, verkligen. Vi tar och går ut på vattnet igen till Stefan. Ja, här ligger vi och njuter av solskenet solen som har kommit fram. Det blir en helt annan värme och känsla nu. Men vinden gick ner lite grann när solen kom fram. Så det är lite mindre vind här uppe vid startområdet än vad det var när ORC-båtarna startade. Jag tittar på en Barracuda 2, startnummer 154, som har legat och tajmat likt ORC-båtarna mot den här änden på startlinjen. De klassiska båtarna har tajmat mera mot startfartyget uppe i Lovart, det vill säga långt ifrån Sandhamnsön. Och jag tror att det beror på att vinden har ju vridit vänster ganska mycket. Och då är det så här att om man vill bära sin spinnaker eller jennaker, och ofta de här klassiska båtarna har ju just spinnackers, så vill man ju ha en flackare vinkel ifrån vinden. Och då vill man ligga uppe vid startfartyget kanske för att kunna bära spinnaken. Om man ligger längst här nere vid Sandhamnsön så klarar man inte det, för då kommer man köra på Sandhamn som ö. Så att det är väl lite olika. Jag tror att många är lite sådär fundersamma. Vilket spår ska vi ta? Lite närmare här nere, det vill säga nära Sandhamnsön, eller lite längre och möjligheten att bära spinnaken. Flera ligger och tajmar, men det är härligt väder nu. Ja, superhärligt att se de här vackra bilderna, men vi ser solen i seglen också. I det här startfältet så har vi en Albin 78, alltså startfältets eller hela Gotland runds minsta båt. Det är Alfred Ahlberg som skeppar sin Dyngsur. Och det här är ju kända ansikten som varit med flera gånger förr. Här står jag nu med Alice och Alfred som ska segla på Dyngsur. Berätta om båten. Ja, det är ju en helt fantastisk Albin 78 ritad utav Peter Norlin. Det är liksom lite ur arketypen till Expressen som så många känner. Men det här är ju lite mer cruisingbåt. Men man kan få ganska bra fart i den om man bara vill. Och det vill vi. Gud vad underbart. Och det här är inte första gången som ni seglar Gotland runt. Alice, är det tredje gången gillt i år? Alltså det är ju fjärde gången jag kör, men det är tredje gången tillsammans med Alfred. Och ja, den här gången blir det ju korta banan, så det är lite nytt och första gången. Och känslan inför den här korta banan då? Vad tänker du? Jag tror att Visbybanan är ett jättebra initiativ. Alltså jag var väldigt glad när vi i höstas fick reda på att det här är någonting som KSS vill satsa på. Sen kan jag tycka att man kan strunta i den här turen till Högarna, men det finns det säkert fler som tycker. Men principen i sig tycker jag är jättebra. Att en lite kortare bana, inte bara för mindre båtar utan också stora båtar som vi har med. Jag menar, det finns en Arcona 465 Carbon som är med. Raketbåt liksom. Men kanske att man känner att jag har inte tiden, jag har inte viljan, jag har inte orken att segla hela varvet runt Gotland. Då är Visby toppen. Och man får möjlighet att ta med de här små båtarna. Jag menar, det finns Albin 78, Expresser, Scampi, X79 och hur mycket båtar som helst som kan göra detta. Ja. Nej, men att göra den här typen av satsningar som Visbybanan är så möjliggör ju det både för de lite, med båtarna som möjligtvis vill ta ett steg till Gotland runt. Men One More handlar ju också om att man får personer att våga satsa. Vad säger du om det? Ja, vi vill ju också visa lite att det går att vara med en mer vanlig båt. För den här fina Albin 78 Siriusen som vi är med från 81, och det är inte en båt som är jättedyr i inköp, och det går att visa lite på att som du säger att man kan vara med en Express, och desto fler båtar som tar sig till startlinjen desto fler kan också få frågan att vara med. Och det vill vi visa lite på, och hoppas att fler blir inspirerade och vill vara med till nästa år på samma sätt.
Ja, Alice och Alfred, de har ju satt sig i båten ett par gånger. Jag vet, de fick ju bryta första året de två var med. De var på Groundbreaker, den vi ser i double-handed-klassen idag. Förra året så gav de sig på igen. De var supertaggade, men hamnade i så mycket bleke. Och de hade lite trassel ombord också. Jag tror de fick börja rationera maten till och med för att det var så dåligt med vind till sist för dem tyvärr. Så det är kul att de tar en revansch och tar Visbybanan i år istället. Och Visbybanan är ju faktiskt sponsrad av Skippo också. Nu har starten gått och vi ser hur det sätts segel på de här stora, vackra, klassiska båtarna. Men också hur de blir omseglade nu av en liten, jag har svårt att se vilken båt det är. Och här närmast i bild, är det Svanevit vi ser, Montro? Närmast i bild så är det... Är det Ballad? Det är Ballad, förlåt. Ja, det var Ballad. Patrik Salén. Ja, lite problem med förseglet ser det ut som dock. De har ett timglas. Det är problematiskt. Stefan, vad ser du på vattnet? Ja, men jag ligger här och har följt Svanevit här från starten och de är verkligen gjorde ett sånt jäkla bra jobb liksom, med att tajma detta perfekt med starten. Jättesnyggt startat. Gav bakomvarande båt Bakant en rejäl match och gav dem lite skitvind, lite störd turbulent vind och kunde rusa iväg härifrån. Jag tycker det är så vackert. Det här är segling när det är som bäst skulle jag säga, i solskenet. Wow. Och här ser vi Ballad med Patrik Salén, KSSs ordförande, och vi ser även längre bak i båten John Riot som jag ofta har mycket att göra med. Han sitter i informationskommittén på KSSs. Och Ballad brukar ju vara en favorit i klassikklassen. Ja, och jag tänkte vi bollar över lite här till Johan. För nu i klassikklassen så har vi 7 stycken båtar och där vet vi att det alltid brukar vara en väldigt, väldigt tajt kamp. Och förra året så slutade det med att det bara var 4 minuter mellan vinnande båt, Bakant, och tvåan, Refanut. Så är det. Det är ju, om vi pratar möbler så har vi ju möbelklassen här verkligen. Men här är det också blod som står på spel i klassen och prestige och kanske prestige mellan historiska fejder, släktfejder nästan. Ja, många båtar har gått i arv i familjerna. Just det. Ja, jag minns att Bakant kom i mål förra året och de hann i princip bara hissa Line Honor-flaggan, att de var ledande innan de var tvungna att lämna över den till nästa båt som la till. Men de var mycket nöjda i de minuterna. Jag vill se fram emot den här matchen. Jag sätter mina pengar faktiskt på Kerma, Skärgårds 95 som är nyrenoverad. Stoffer Melinder som har lagt ner en del energitid och pengar på den. Jag seglade den för några år sedan, typ 10 plus år sedan. Okay. Under en annan ägare. Fantastisk båt. Och det är ett ungt gäng killar som också seglar den båten i år. Ja, och liksom lite grann Ballad och Refanut som är ju Fredrik Wallenbergs båt. De är stora med varsin mesan eller mast då. Men de här Bakant, Kerma och Beatrice Aurore har ju lite mer vattenlinje, halvvindsbåtar. Jag tror vi hittar vinnaren där i år i klassikklassen. Tack Johan. Ja, tack så mycket Johan. Vi går över till Hedvig på vattnet igen. Ja, men jag ligger kvar här vid svängen och bara njuter. Jag tror att jag har passerat drygt 100 båtar just nu och de gör det med stil. Vi såg precis Matador och deras vältrimmade team bara slänga upp Focken och sen bara var Jennake nere på ett kick. Och sen så såg vi också Nemo Rosso, den imponerande röda båten, bara passera oss. Så nej, vi sitter där och njuter bara. Ja, jag kan tänka mig det, att det är vackra syner vi ser där. Här ser vi också ombord Dyngsur som har en ombordkamera. Det är Alfred vi ser här närmast i bild. Vad ser du därifrån du är, Stefan? Ja, det här är så läckert. Jag är ute och kollar på Barracuda här ute som är en linjettbåt 154 i rapportnumret. De som låg och tajmade innan start där och gjorde det verkligen utmanande. De har fått upp spinnaken nu. Också en sån här 80-90-tals spinnaker. Det är så härligt för det är liksom, det fladdrar inte utan det är som det skulle kunna vara ett lakan. Verkligen. Annars blir det sån här skarpt ljud när det fladdrar till. Men här är det lagom. Jag tror att de har precis fått in Genoa nu. Och nu står den här. Och killarna, de 6 stycken, är ett glatt gäng som de kommer njuta av den här resan. Det är jag helt säker på.
Tror du att de också har en spinnaker som följer med båten? Ja, det tror jag säkert. Jag ska fråga dem. Är spinnaken från original eller? Jajamensan. Ja. Från vilket år är det då? 82 är den från. Aha. Härligt. Den är avskriven den här båten kan man säga. Ja, definitivt. Men det är ändå kul att man kan fortsätta segla på och återanvända gamla segel. Ja, men det är det så läckert liksom. För jag tänker på när man kör Vätternrundan och så vidare. Alla de här trikåklädda männen ska ha cyklar för 100 000 kronor. Och så köper de här 6 killarna eller har kanske pappas gamla båt och så kör de ett sånt här. Och det är inte många kronor de behöver betala för en båt. Och så kör de med de gamla seglarna som är sedan 82. Och det funkar bra det också. I alla fall för äventyrets skull. Ja, och det är ju det som är lite roligt med just Visbybanan, att vi kan se de här mindre båtarna som kanske är lite äldre, klassiska, som kanske hade tagit lite för lång tid att segla runt hela Gotland, och då är det perfekt för dem att starta i Visbybanan. Definitivt. Vi börjar ju närma oss slutet på den här startsekvensen. Vi har faktiskt bara en start kvar sen. Och det är Big Boat och Multihall. Ja. De har sista start. Bara Multihall, vi har inga Big Boats. Nej, förlåt. Multihall. Ja. De startar kvart i nu här, så det är dryga 10 minuter kvar. Så att härligt tycker jag att det ändå kom lite vind. Det stod lite mörkt ut där ett tag i början. Ja, det var ju nästan, vi fick ju höra att Stefan sa det här precis i början, att Kristina stod och höll i apan, som vi säger, flagga AP, ifall det skulle behöva skjutas upp starter eller kanske omstartas för att det blev för lite vind. Men det var inga problem. Ja, och jag tryckte precis nu på uppdateringsknappen här på Viva-appen, och just nu så har vi 7 meter per sekund ute på revanschgrund, så att det är väldigt fint. Ja, men vad härligt. Vi ska snart ta och kika på båtarna som gör sig redo för nästa start. Vi är alldeles strax tillbaka. They say no city is an island. Well, what if we say Stockholm is 30,014 islands? An archipelago of possibilities. A place where you'll find world-class universities and one of the most unicorn-dense startup ecosystems. It's a place where founders and entrepreneurs scale fast and where innovations advance health as well as business. And Stockholm-made games are played by billions of users worldwide. Where the Nobel Prize reminds the world each year of what brilliance looks like. Here, talents in every field go from locally known to internationally famous. Music travels far beyond our latitude, festivals and major events. Not to mention bold flavors ranging from Michelin-level dining to great street food. Where nature is not separate from the city, but woven into it. Where the air is fresh and the clean water is close enough for a lunchtime swim. The city is built on 14 islands and continues with the archipelago, and its landscape of 30,000 islands offers both silence and adventure, side by side. Green urban living is not only a slogan here, but how the city is designed, from cleaner energy to renewable powered public transport. In Stockholm, freedom to roam is not a metaphor. It is protected by law. And trust is part of everyday life. Here, everyone is welcome. Diversity is a strength. And respect is not earned by fitting in, but by showing up as you are. Here, you are free to speak, free to create, free to belong. The place to be you. Ja, Stockholm, 30 000 öar, och vi är på en av dem och ska runda en av dem. Jag tycker det är en väldigt härlig reklamfilm det här. Jag känner att de nästan hade oss i åtanke när de gjorde den.
Då ska vi ta oss till nästa startfält och den här jättebåten vi har med oss nu, en Ocean 50 Kraken. Den är alltså lika bred som den är lång. Jag vågar mig inte på att uttala namnet på skepparen, men vi har pratat med gänget ombord. Okay, we are here in Sandhamn today, and you are starting tomorrow with the Gotland Runt. And how do you prepare for, the whole season and also Gotland Runt? To prepare the season, actually, we have our own circuit in France, so we've got different Grand Prix, and we did some Grand Prix in Mediterranean Sea, close to Saint-Tropez and Corsica. And then usually the season is we have some Grand Prix on the start during spring, and then you have big famous races in France, which is Route du Rhum. This year it's Route du Rhum, so it's a single-ended race between Saint-Malo in Brittany to West Indies in Guadeloupe. So Thibaut will do as a single-ended good sailor, yeah. So usually the preparation is during the spring and the summer, like sailing with other crews, and then from July you start to sail alone to be ready for the end for offshore racing. Yeah. So Gotland is a really nice experience because we had to come here, like we had to do like 5 days of sailing. So it's good to have the last little setup for the boat to be ready at the end of the year for the big event. So first, I would say our first expectation is to discover a really nice place, because the archipelago it's amazing. Say we just came in yesterday, but we passed through already thousands of islands, and yeah, it's pretty amazing. We arrived yesterday morning when the sunset is like, right, yeah, completely crazy. We are not expecting as beautiful as it is actually. And then in terms of performance, our expectation would be to beat the record of the blackjack record of last year, but we don't know if the forecast could let us having this record. So then if we don't have it, we will have to come back, of course. Titta, nu har vi Stefan från vattnet. Vilken båt är det du ligger vid nu, Stefan? Ja, jag tänkte vi skulle säga det, att det är 133 i startnummer och det är en blå båt. Det är Carbon Tiger. Det är Carbon Tiger, ja. Precis. Och så har vi plus där uppe och så har vi den här gigantiska trimaranen. Det som är det luriga, eller det roliga med katamaraner och trimaraner, är ju att de har ingen köl. Så de här är ju väldigt tippiga. Det är kanske därför man inte väljer att segla så många seglar Gotland runt, för det kan vara lite lurigt ibland. Man måste hela tiden vara med och justera skoten eftersom den kan kapsejsa, de här båtarna. Så det är ju väldigt lätta och snabba båtar. Och även de här mindre katamaranerna eller trimaranerna, de är ju väldigt, väldigt snabba. Men samtidigt så faller ju blicken väldigt mycket på den här svarta besten som ligger precis bakom. Och nästan så man blir rädd, man får kolla bak lite grann. Jag tror att den där båten är inte bara en semesterseglare, utan det är ju en riktig racingmaskin. Men även med den besättningen som den har så brukar de ibland ta det ganska lugnt. Men här är nog inget snack om att de kommer ösa på. De gör själv för sitt namn med det här monstruösa schabraket som de faktiskt är. Ja, det är lite sån. Nu kommer lite matchracing-duell här. Vi har Magnus Groth som kommer från Lovart. Och så är det Carbon Tiger, så det är plus som är Lovarts båt som ska hålla undan egentligen, men de struntar i det. Och så har vi Carbon Tiger här. Det är en liten duell mellan de här två båtarna. En Carbon Tigers rorsman har inte ropat läbåt i alla fall. Och det är ju tajt här emellan, så jag tror att de låter varandra segla på den viset de har här nu. Okej. Det är kompisar i flerskrovsklassen kanske. Ja, det skulle jag väl tro att de är. Men hur är vindarna där ute nu? Ja, men vindarna har gått ner kanske lite granna. Det är jag skulle säga att det är en 4 sekundmeter kanske. Inte mera. Ja, men det är ändå rätt bra förhållande för de här båtarna. För hade det blåst jättemycket så hade det varit svårt att köra halvvind som det är här nu. De rullar nog ut en Jennaker. Jag skulle förvänta mig det. Kommer en liten by här uppe i Lovart. Det kanske går upp till 5 sekundmeter också.
Ja, nu kommer en by. Nu är det 5 sekundmeter. Och bakom oss kommer då den här trimaranbesten. Ja, vi har ju som vi 15 ser. Vi ska sekunder se till om vi start kan- bara. Och vi ser ju nu när den börjar komma in lite vind här. Men Jesus vad den börjar gasa. Vilken gas! Oj! Det där var mäktigt att se. 0. Där gick starten och det var ju inga problem. All clear, De låg ju ganska all långt clear. bort den här kraken precis innan start. Men det var ju, tog ju nästan ingen tid alls för dem att komma ikapp och dra om. Här ser vi bilder från den. Det är ju verkligen majestätiskt. Eller får man säga det om en sån här bjässe? Ja, jag vet inte om man ska säga, alltså det är mer bara liksom coolt, häftigt. Det är maskin. Ja, det är maskin verkligen. Ja. Stefan, vi ser att du kämpar på för att hänga med bakom. Jajamensan, jag gör 16,3 knop nu precis bakom. Och det grindas i mitten. De sitter ju inne i en cockpit där. Och det är 3 personer uppe på lovartskrovet. Det är en härlig känsla det här, för det är helt ljudlöst. Ja. Så det är liksom, det är inget skvätt eller det bara går smidigt. Nu tappar vi nästan Stefan där. Det kanske är så att det går så pass fort att att ljudet inte hänger med. Helt enkelt. Ja. Nej, men det är 16 knop än så länge. Jag vet ju att den har varit uppe på riktiga rekordhastigheter. Jag har inte exakta siffror, men jag vet att det var... Jag har hört om otroliga hastigheter. Vi ser ju verkligen hur de får ligga i här med gasen för att hänga med. Ja, men verkligen. Funkar det för dig, Stefan? Har vi med oss Stefan fortfarande? Ja, men vi ligger just nu i 18 knop här. Och jag pratade med besättningen här tidigare och de räknar med att de kan komma upp på hastigheter på 41 knop här på den här Gotland runt. Rekordet ligger på 45 knop. Men 40 knop liksom med sån här kärra, det är ju helt otroligt. Nu får de inte den effekten av centerbordet som är foilande då. Utan nu har de ju inte, det här skrovet kan ju vara till och med upp i luften det också. Så att hela båten är i stort sett i luften. Men det är ju väldigt lite motstånd här egentligen som gör att det går så fort. Väger ingenting och inget motstånd. Men vi kan nästan höra på dig, Stefan, att det går undan där ute. Det är skillnad på när du följde tidigare båtar. Att nu får du hålla i det lite grann, va? Jajamensan. Ja, det är läckert. Läckert. Ja, det är nästan en repeat på Anders förra året, men då var det lite galnare för honom. Men det är ändå snyggt att du hänger på där. Ja, det är så fint väder här nu. Det är ju liksom plattvatten. Vi pratar om 4 sekundmeter och båten gör då 18 knop. Så att det är ju helt fantastiskt. Det är ju betydligt mycket snabbare än vindens hastighet. Ja, det är det definitivt. Vi kan ju tillägga att vi kommer att försöka hänga med de här båtarna så långt vi bara kan. Vi får se hur långt täckningen räcker egentligen. Men vi följer med så mycket vi kan och så mycket som de små ribbarna orkar egentligen. Ja, och nu har vi ju faktiskt fått iväg alla starter. Ja, det har vi. Ja. Yes, alla starter är avklarade. Och alla 8. Och en stor eloge till Kristina Wittander Broman och hennes crew, både på startbåt och i hela organisationen, för att ha genomfört den här dagen. Verkligen. Det har gått väldigt smärtfritt till, förutom uppskjutningen, men nu vid start. Vi ska passa ut till Hedvig igen, som är vid svängen. Fantastiskt fina träbåtar, klassikbåtarna nu. Och det är Princess Aurora och Beatrice som rundar här nu alldeles strax. Och de verkligen bara flyger fram. Det är väldigt mäktigt att se de här fina båtarna komma hit. Ja, har du fått upp även de här Visby SRS-båtarna till dig? De är på väg, men inte riktigt än. Utan just nu, de första som kom hit nu av klassikbåtarna, det är just Princess Aurora. Och de har faktiskt lite strul att få ner sin spinnaker. Vi kan hoppas att de hinner i tid här innan rundningen. För att det är en ganska hög bog som de kommer behöva hålla efter rundningen här.
Ja, Prinsess Svanevit alltså och Beatrice Aurore som just nu är uppe och rundar vid svängen. Och nu ser vi att vi har ett gäng följebåtar som går med kraken upp mot svängen. Det är ju, jag tycker det är imponerande och en härlig syn att se många följebåtar som tar vid och hänger med ut. Det är ett perfekt förhållande faktiskt att åka med. Det är inga vågor alls där ute. Nej, och det som Stefan säger, det är så häftigt just att segelbåten kan komma upp i sån hög hastighet med så pass lite vind. Det blåser inte mer än 4-5 meter där ute. Alla motorbåtar får ju ligga på nu. Vi ser ju att de gör ordentliga vågor. Ja, men exakt. Så. Men vi höll ju i ett EM i J70 på just de här vattnen förra året och då var det, alltså jag tror vi hade 2-3 meter höga vågor. Det var jättesvårt att hänga med och då var det men då var det J70-båtar och när de satte segel och åkte iväg, vi kunde inte hänga med för att det gick så höga vågor. Men här är det ju perfekta förhållanden för att hänga med i en snabb båt. Ja, och det här är liksom någonting som seglarna kanske kommer att få uppleva lite senare under kommande dygn med just Östersjön och vad hon kan bjuda på. För Östersjön är Östersjön och den är, hon är tuff, hennes vågor, och det är höga och det är ganska täta vågor. Ja, där kan man verkligen stöta på alla olika förhållanden. Vad ser du nu då, Hedvig, där ute vid svängen? Ja, men det är många av de här klassikbåtarna som har rundat nu. Bland annat så såg vi den väldigt mäktiga Ballad precis få ner sin spinnaker och gör en jättefin rundning här. Men vad vi börjar ana är också den här trimaranen, den franska trimaranen som vi har pratat om, som tuffar på som bara den och de kommer närmare och närmare. Så att det ska bli spännande och kul att se den komma hit och se vad det faktiskt är för parter vi pratar om. Ja, den är ju svår att missa, eller vad säger du, Johan? Ja, det är häftigt att se. Jag har ju seglat en liknande sån här för många år sedan. Inte så här snabb, men då seglade vi om en Vaxholmsbåt på vägen in till Stockholm. Det var en häftig upplevelse att stå vid rodret då. Ja, det kan jag tänka mig. Det måste ha varit en häftig upplevelse för dem som satt ombord alltså inte ombord hos er utan på den här Vaxholmsbåten. Ja, inte de var ju varje inte dag. ledsna för de betalade ju för den resan. Det gjorde ju inte jag. De kanske gärna hade betalat för att segla med dig istället. Ja, men det är härligt nu här, för nu vänder sig Louise och jag om här på scenen inne vid vid seglarhotellet och vi ser den här fantastiska vyn som är med alla båtar som nu rundar svängen och som är på väg norröver mot Svenska högarna, och de kommer få en sån fantastisk fin kväll nu här. Ja, det är en jättehäftig känsla där ombord ikväll nu. Man har ju varit taggad och adrenalinet pumpar i kroppen inför starten. Den första timman i alla fall så är man ju ganska upppumpad, hela besättningen uppe. Nu är de på väg ner in i sitt vaktschema för kvällen. Klockan börjar närma sig 7, de har kanske käkat sin middag. Man börjar förbereda sig för att komma igång. För vila är ju jätteviktigt på havskappsegling. Det är ju inte bara att skota och trimma utan också att orka. Det är en uthållighetssport. Ja, och det är första natten, det är ju jätteviktigt. Ja. Har man inte första natten, då är det svårt sen att hålla koncentrationen uppe. Ja, vi har Stefan vid Dyngsur. Ja, vi har kommit ikapp nu. Trimaranen har redan blåst förbi de här båtarna. När man är van vid de här stora farterna som precis har studsat runt i så blir det lite en annan känsla när man kommer ner till Dyngsur. Men de trimmar sin Jennaker kontinuerligt. De har inte slappnat av en sekund utan de är verkligen med i matchen. Och precis i lä har de en båt med flera stycken tjejer som är med och trimmar sin spinnaker. De har ju spinnaker så det är inte lika fördelaktigt att segla på den här bogen. Men det är startnummer 108 som ligger här och kör. Och det tycker jag är coolt. Det är både en tjej eller kvinna säger man som styr och trimmar spinnaken här. Okej. Ja, jag tycker nästan lite synd om Dyngsur nu med alla de här motorbåtarna som följde då den stora kraken som skapade väldigt mycket svall. Ja, Dyngsur, så hon åkte vi fram och ser ju tillbaka kraken härifrån nu också. Det är svårt att missa. Hur ser det ut hos dig, Hedvig? Håller de på med något segelbyte just nu? Ja, jag har
har faktiskt lite svårt att förstå vad som händer just nu. För jag tänkte att här kommer jag få uppleva ett sånt där riktigt Anders-moment när man ligger i full speed med ribben och bara jagar den coolaste båten i fältet. Men precis då, när vi kom ikapp dem så såg det ut som att de tog en jipp och rullade in ett segel. Och nu har de inte alls så mycket fart som jag hade hoppats. Så det blev ett lite antiklimax för min del här. Men nu ser vi ändå att de börjar få fart i seglarna igen och de börjar accelerera in här mot rundningen. När de väl axar, då vet vi att då går det undan. Vi kan ju tydligt, om man står här på Sandhamn och tittar ut mot horisonten, så kan man ju väldigt tydligt se den här kraken. Nu kommer det, nu ser vi hur den faktiskt, vi kan se bara härifrån att den faktiskt tar fart. Men vi går tillbaka till Stefan. Ja, det är så härligt att höra. Det är goda, glada minen här ute på den här båten. Vilken var det? 108? Vilken var det? Shere Khan, ja. Shere Khan var det. Jag kunde läsa på fören. Ja. Härligt, de är på det. De trimmar hela tiden. Och det ser väldigt bra ut tycker jag. Det är också en sån här, den är inte helt ny kanske, spinnaken, men den är bra. Framförallt har de roligt. Men det är ju som man märker det, liksom, de står och styr och trimmar och så där hela tiden. Orkar man det liksom? Orkar man hålla på detta tempot hela tiden, eller blir man trött och när så fort vi har försvunnit här så kanske man inte är lika aktiv, jag vet inte. Nej då, men jag tror ändå man försöker att hålla uppe. Vi ser Tilda Binsau som står troligen där vid rodret. Det är en linjett 35. Hedvig, får du någon action där ute nu? Ja, men precis efter att vi bollade över det här så började ju trimmaranen accelerera och då går det rejält fort. Men nu kommer vi faktiskt ikapp Ida och Maximus som seglar Visbybanan, double-handed. Och det här är ju ett av våra kanske yngsta team, så vitt jag vet. Så det är kul att följa dem. Ja, de seglar ju också på en J80. Det är ju lite roligt. Det är ju inte en jättestor båt och den är ju ganska... Det är en tävlingsbåt, en J80 många gånger. Men att göra sig bekväm ombord för offshore-segling, det tycker jag är imponerande. Ja, men det var väl som Johan sa där, att han hade inte frivilligt gått ut i en J80 runt Gotland. Nej, ja, Hedvig, över till dig. Precis som ni säger, att det här är ingen stor båt de seglar. Vilket gjorde det extra roligt när de precis blev omkörda i lä av den här galet snabba trimaranen. Så att, ja, spännande. Mycket spännande. Johan, jag tänkte på det här du pratade om, att de börjar gå på vaktschema snart. Hur brukar det se ut, ett sånt här vaktschema? Det är lite beroende på besättning och båt, men man vill ju försöka få vila. Och sen och kanske också komma ner under däck och få vila. Sen är ambitionsnivån lite annorlunda. Seglar man double-handed så kanske man inte ens kan gå ner och vila under däck. Man måste kanske vara uppe också. Vara beredd och hjälpa till eller för den delen få vikten på rätt ställe. Men låt säga att man kanske kan vara vid 2, 3 eller 4 timmar och få lite vila, äta och så upp och segla. Man kanske inte kan segla 100% hela tiden när man går på vaktschema. Man kanske går ner och segla på 90-95%. Men man måste orka det. Det är därför man måste sova och äta, hålla sig varm. Mm. Och blir man trött då tappar man koncentrationen. Man tappar beslutsförmågan också. Ja, precis. Jag tänkte även flika in, vi kunde se ombord Dyngsur att Alfred hade lite plåster bakom örat. Och det där har ju blivit väldigt populärt. Det är ju ett åksjukeplåster. Har du provat det någon gång, Cissi? Nej, men jag borde nog. För jag kan lätt bli sjösjuk när jag seglar utomskärs. Så att, ja, jag kan säga att de funkar. Jag blir galet sjösjuk, men jag har klarat av att segla och varit bekväm. Här ser vi Why Not. Vi ser att Maxine har också, det hon står vid rodret. Hon har den bakom örat. Vi går över till Stefan igen på vattnet. Ja, här har vi det här. Runt svängen ska de och det ska göras en manöver. Man ska ta ner spinnaken och hissa upp genoan eller rulla ut eller hissa upp genoan. Och så det är ju liksom egentligen den första manövern som de gör och jag tycker de klarar det jättebra, de här båtarna på Visbybanan. Det är ju roligt att de är 3 stycken båtar ganska nära varandra som kan fightas lite grann internt. Det
kommer ju säkert bli stor spridning på dem så småningom. Men just nu så kan man njuta här bak. Man blir ju sugen när man ser det liksom nu. För det är ju så att de lämnar ju liksom, kan man säga, Sandhamn när de har rundat svängen. Då är man ju verkligen på väg ut. Och som seglare så kan man ju tycka det att det börjar komma lite sjö. Det är en fin kväll. Det skulle vara mysigt att sätta sig på railen med dem och käka middag småningom. Ja, de var inte rädda för att gå nära, men gjorde ju 3 stycken fantastiska nedtagningar till sina försegel. Så att det borde ha gått, tycker jag, för framtiden, att de har koll på sin utrustning. Ja, och det är ju det när man seglar offshore. Det är ju inte alltid jättemycket manövrar man gör faktiskt. Det kan vara att man gör ett slag och så säger man så, japp, det var det slaget på 2 timmar. Ja, precis. Så att men det här är en uthållighetstävling verkligen. Johan? Nej, manövrarna kan vara få, men segelbytena desto fler. Definitivt. Alltså det är lite beroende på. En båt som Sweat till exempel, den har en 15-16 segel med sig. Och det gäller ju att ha rätt segel vid varje tillfälle. Medan de här Visbybåtarna, de kanske har 3 segel med sig. Så att segelbytarna är nog fler än manövrarna. Och här har vi ju direktbilder från Why Not, tjejbåten. Men ser fokuserade och samlade ut. Ja, Tova verkar sitta där med någon typ av... Vi ser att det sitter en tjej här med rosa byxor och en telefon i handen, så hon sitter troligen med någon typ av routing eller planering där. Någon typ av taktik. Det är Tova som är skeppare ombord, men just nu så ser vi Maxine Hjort, KSS-seglare vid rodret. Ja, Maxine, hon har ju seglat Gotland runt förut, men då var hon onboard reporter. Hon var nervös inför i år, vet jag. För att när hon var ombord reporter så var hon så extremt sjösjuk. Och jag försökte lugna henne genom att säga att men i år kommer du inte stirra in i en skärm hela tiden. Utan nu har du möjlighet att ta rodret, du har möjlighet att se horisonten. För det är det som behövs när man blir sjösjuk. Komma ihåg att äta, komma ihåg att dricka. Det är jättesvårt, men man får nästan bli tvingad till det. Och just det här, ta rodret och aktivera sig. Det är det som gör att man kan mota sjösjukan. Och vi har faktiskt nu lite bilder från när Vilma lämnade Jajo. Så vi ska ta och kolla på det. Och titta. Oj, det är högt! Oj. Ja, nej men det här var för en liten stund sedan när Vilma... herregud! Wow, vilken grej! Ja, hon sa att hon hade tränat på den här manövern i morse. Och det var då den här bakåtvolten. Hon ser väldigt nöjd ut. Ja, bra jobbat alltså. Snyggt, hon och kameramannen. Får hoppas på att de inte blev överkörda. Men jag tyckte att jag såg någon komma in här för en stund sedan. Så att snyggt jobbat. Hon såg nöjd ut när hon kom in här i land. Och jag tror hon är väldigt glad över att ha fått den här möjligheten som hon har gjort då. Snygg exit. Definitivt. Extremt snygg exit. Det hade jag inte kunnat göra bättre. Men det var ändå kul att höra, för att när vi pratade med initialt när de höll på att lämna bryggan var så här, absolut inte följa med till Gotland. Och sen så efter så här en stund, men nu kan jag faktiskt tänka mig. Ja. Så att, Men jag vet att hon var väldigt taggad på att göra just den här, att vara ombord och så kallad jumping reporter. Hon ringde ju mig här om veckan och var så, men vi måste väl ha en jumping, och vi sa ja, det är klart vi ska ha en jumping, det är ju jätteroligt. Så det var faktiskt på hennes eget bevåg som hon gjorde det här. Och vi tackar inte nej till ett sånt engagemang. Nej, absolut inte. Nej. Det är kul. Men roligt att se, och vi önskar båtarna fortsatt lycka till här nu på vidare färd. Och vi vänder oss om här igen och blickar ut över havet, och de blir mindre och mindre, båtarna. De tar sig allt längre bort från oss, och snart är det bara små pluttar i horisonten. Ja, nu är det mest svängen som vi ser som tonar upp sig, så att de försvinner verkligen bort där. Nu vinkar vi till Vilma. Är du nöjd, Vilma, med din insats? Hon är nöjd, han ser riktigt glad ut. Det var skitkul till och med. Vi går över till Stefan igen. Ja, vi har ju precis sett de här båtarna runda nu, de sista trimaranerna runda svängen. Och när de sticker ut på havet här så känner man ju det att de är verkligen på väg nu. Och jag tänker att det är nästan lite läge, jag vet inte om det är läge i sändningen, men att reflektera lite grann över starterna som har varit där uppe och fältet som har stuckit iväg. Men det
Det är så jag känner, för vi kan jaga efter dem nu, men tanken kommer ta slut om vi börjar jaga runt Gotland. Ja, nej, men varsågod. Kör, vad är din reflektion så här nu när vi fått igenom alla 8 starterna? Alltså först var det ju, man kan titta redan på förmiddagen här, det ska inte dra någon långbänk över det, men det är klart att det gjorde ont i magen när man var tvungen att skjuta upp starten i år också. Att börja med den resan igen, det var ju inte lätta beslut som togs förra året, det var inte lätta beslut som togs detta året heller. Men jag tycker att och Håkan och Kristina och Magnus Voxén var med och Måns, meteorologen, var jätteduktiga på att sortera begreppen och sådär. Så jag tycker att vi gjorde det helt rätt. Men sen så när vi väl kom ut till banområdet och det var helt vindstilla, då blev man ju, fick man ont i magen av en annan anledning. Att man skulle få liksom, alla båtarna skulle ligga och guppa i 5 timmar precis vid startområdet. Och att framförallt att de bakre båtarna skulle krocka med de främre båtarna. Men det var ju jag och Håkan och Kristina ringde ju varandra 3 gånger där precis innan första starten stack iväg. För det var ju då vi hade möjligheten att bromsa upp fältet. Men det var ju rätt att skjuta iväg dem, för annars hade det blivit kaos igen. Liksom. Att, hur ska man nu starta om vi skjuter upp starten med 15 minuter? För vanlig bankappsegling så är det inte några konstigheter. Men för just den här typen av stora havskappseglingar med så mycket båtar på vattnet så är det ju bästa om man kan få iväg dem när man har sagt att de ska åka iväg. Så att jag tycker att det om själva upplägget idag. Sen så tycker jag ju att det är ju, dramatiken kom ju när XR41 inte fick i ordning på sin båt. En besättning när man pratar om America's Cup-seglare och Ocean Race-seglare och så vidare. En av de bästa meriterade besättningarna och de får inte riktigt till det. Det var ju lite fascinerande och så kommer den här kaxiga lilla tjejen och tvåla till dem ordentligt med en Lea Lovart-situation. Så det tycker jag ju att det var ju höjdpunkten på något sätt. Sen så avslutningsvis var det ju trimaranen här. Det är ju mäktigt att se när de dammar iväg. Verkligen. Tack så jättemycket, Stefan. Vi går över till Hedvig också. Ja, men jag tycker Stefan sammanfattar det här jättebra. Jag har ju legat och lyssnat på många av de här storiesen kring dramatiken uppe vid startlinjen medan jag själv har legat här vid rundningen och bara sett det här pärlbandet av båtar som aldrig någonsin tar slut. Och man tänker att nu har ju åtminstone 100 båtar passerat och man ser att det är lika många kvar. Så att vi har haft så fina vyer kan man absolut säga. Och nu håller vi nästan på att bli överkörda av en trimaran här som kommer. Men jag tycker det är viktigt att lyfta också det som Stefan sa om att så här, vi har de segertippade och kanske lite större och coolare båtarna med mycket erfarenhet ombord. Och sen så har vi också de här lite mindre, visserligen med mycket erfarenhet ombord. Men också de här nya förmågorna som kommer upp och verkligen tar för sig. Framförallt nu då, som jag såg vid rundningen, att de går in där med självförtroende och tar den platsen de förtjänar. Och det är så härligt att se. Tack så jättemycket, Hedvig. Johan, den här starten. Ja, men det är fascinerande varje år. Alltså jag har ju själv seglat 20 gånger runt Gotland och de sista 4 åren har jag suttit i land istället. Alltid samma härliga känsla. Man blir glad när man ser seglarna och extra glad blir jag för Visbybanan i år. Det är någonting som vi inom Havskappseglingskommittén jobbat för och tänkt mycket på, att vi vill hitta någonting att erbjuda de som är nya i våran sport. Och det är med speciell glädje som jag ser Linjett 32-orna och Alby 78. Och, det ger mig hopp för havskappseglingens framtid. Mm. Jag tänker att utifrån min sida så, och vi pratade lite om det tidigare idag, Johan och jag, att det är lite 3 stycken parametrar som kommer vara avgörande nu här för vilka, hur det kommer gå för båtarna runt Gotland. Och det handlar återigen om väder, hur man kommer liksom ligga i förhållande till vädret och om man kommer segla mycket eller mindre vind. Det ligger också väldigt mycket på besättningen. Johan var inne på det här med liksom att man faktiskt nu kommer igång med sitt vaktarbete redan här nu så snart som möjligt. Ja, det har precis varit start, men vi har också en annalkande kväll. Precis. Så att man inte glömmer av de här första timmarna, så att man inte är
man hamnar ur synk helt enkelt. Och här såg vi precis tjejerna på Why Not att de redan liksom börjar käka middag. Skitbra. Det måste liksom, man måste komma in i de här rutinerna på en gång. För annars kan saker och ting hamna i spel. Och slutligen också, det handlar om materialet. Ja, vi får se hur länge de här spinnrackarna från 82 håller. Men det kommer bygga mycket på materialet, både hur som är hållbarhetsmässigt men också hur mycket material man har med sig i förhållande till hur många segelbyten man kan göra beroende på vilka vindar man hamnar i. Så att man optimerar hela tiden sin båt för rådande omständigheter. Så 3 parametrar: väder, besättning och material. Och vi har ju, som vi såg tidigare när vi kollade på vädret för ungefär 2 timmar sedan, att men vi har den här biten med mindre vind som antagligen kommer att möta båtarna öster om Gotland i morgon bitti. Så det kommer bli spännande nu att se liksom hur det kommer gå för dem. Vem som kommer att hamna mitt i det och vem som kommer att hamna i framkant och i bakkant av det. Ja, och en rolig grej är ju att man kan ju följa alla båtar i Skippos app, och nu, bara häromdagen, så släppte ju Skippo också väder i appen. Så man kan faktiskt se hur vindarna ligger precis där båtarna är också. Ja, så verkligen alltså gå in, nörda ner er. Det är mycket roligare än vad man tror. Ja. Så både på Skippo så ser man, som du säger Louise, alla båtarna, deras positioner, men man kan också se liksom förhållanden till vädret. Så att det finns många bra features, och vi kommer ju att uppdatera liksom, vi har ju våra sändningar. Jag kan säga på en gång att kvällens sändning som var planerad till klockan 6, var det väl? Nej, klockan 8. Först var det klockan 6. Sen så var det klockan 8. Den kommer att utgå. För vi ansåg att vi har inte så mycket att uppdatera med tanke på att klockan är snart 7:15 här. Nej. Så kvällens sammanfattning, den klockan 8, den kommer att utgå. Så nästa sammanfattning som gör det imorgon klockan 9. Det är jag som håller den. Men under tiden så kommer ju våra sociala medier-kanaler och hemsidan kommer ju uppdateras med bilder och material, filmer. Och seglarna själva kommer ju skicka in material till oss som vi förser er med. Precis, man kan ju också kika på till exempel Instagram, så är det många som lägger upp under hashtaggen Gotland runt 2026. Så där kan man ju få en inblick från seglarna. Och det är ganska imponerande tycker jag att man ändå har möjligheten att lyckas lägga upp material när man sitter där ute. Ja, och det känns ju som att seglarna för var år vi liksom har promotat detta, så blir de ännu mer entusiastiska kring det. Och vi har ju till och med det här priset för bästa media. Ja, och vi har haft jättestort intresse i år. Jag tror det nästan är dubbelt så många jämfört med förra året. Så att, och jag är ju lite ansvarig för den chattgruppen, så att jag får se hur många olästa meddelanden jag har när jag kliver av scenen här. Jag vet förra året så var jag borta en kvart och hade 100 olästa meddelanden. Så att det brukar vara stridström, och det är väldigt kul att få de här direktuppdateringarna från seglingarna. Ja, det är ett angenämt problem om man säger så. Mycket, ja. Så att men vi uppmuntrar verkligen alla som följer racet på antingen här i Sandhamn eller från vilken digital platta det må vara, att även följa seglarnas uppdateringar då, som vi kommer att lägga upp under Gotland runt. Instagram och Facebook. Och sen har vi ju en dygnet runt livesändning också. Det är ombord Groundbreaker med Aron Andersson och Christian Harding. De sänder dygnet runt, så där kan man tuna in när som helst på dygnet och se hur det ser ut ombord. Och det kan vara spännande på natten om man är nattuggla och vill se hur det funkar med double-handed, hur det ser ut på de här nattpassen. Ja, exakt. Vad är det som händer faktiskt på natten? Ja. Och sen så var det en annan som också kör dygnet runt sändning. Det är ju Team Why Not, de här tjejerna som vi såg precis att och började käka middag. De är lite flera, så där kanske det, vi får väl se vad vi ser där. Ja, jag kom på att jag glömde säga det till och med när de drog ut, att kom ihåg att ni har livesändningen igång och att man kanske inte kan göra vad som helst ombord då. Du menar Peter Näsen? Ja, eller... Nu är det ju bara damer, så de kan inte ställa sig och kissa över relingen på samma sätt som herrar kan göra, men ja, det är någonting. Precis. Har du något inspel, Johan? Vi ska inte glömma bort att KSSS också jobbar 24/7 dygnet runt. Så att när vi är färdiga här ska jag själv sätta mig mellan 8 och midnatt i det vi kallar för race control. Där vi följer alla båtarna, och det är dels för att vi vill följa utvecklingen, väder, vind också, men också säkerhetsaspekt. Vi vill veta att alla båtarna mår bra, att alla besättningarna mår bra. Och där har vi också kontroll och kontakt då med kustbevakning, sjöräddning och så vidare. Just det. Den bemannas 24/7. Och vi tittar ju på sociala medier också, så att
det är inte helt omöjligt att det blir lite svar på chattarna på Youtube eller på Instagram också från några från oss på Race Control eller Race Office. Ja, men det är jätteroligt. Och sen när båtarna börjar närma sig, då har vi ju några andra som kliver på dygnet runt-schemat och det är de som sen står i korvtältet. Så är det. Men först ska de passera mållinjen och Skanskov. Ja, de är också 24-7. Just det, Skanskov, ja. Där har vi också det. ett gäng. Ja, så att jag tror att vi är någonstans mellan 70 och 80 funktionärer. Det ska serveras 1000 måltider till funktionärerna under de här veckan. Så att det är en stor apparat bakom seglingen också som man inte ska glömma bort. Nej, precis. Det är vi som är maskineriet som får allting att funka. Ja, det är ju som sagt, som Johan säger, det är väldigt mycket arbete som sker i det dolda. Som är som jättebra att vi tycker att vi lyfter, för att utan det så är vi inget Gotland runt helt enkelt. Nej, men så är det ju faktiskt. Med de här orden, nu börjar vi nöja oss här. Båtarna har tagit sig ut, de har kommit långt, de har passerat svängen, många av dem, och nu börjar ju vi faktiskt tappa täckning och kontakt med dem där ute. Så att jag tror att vi får säga tack så jättemycket för att vi fick följa alla båtarna hittills och tuna in till dem också under natten som sagt. Cissi, den här sändningen, hur har det varit för dig? Men det har varit bra tycker jag. Det är jätteskönt att få vara igång äntligen. Det känns som vi har lite så här, försökt flera gånger liksom komma i startblocken, men det har vi gjort nu och det är verkligen med bravur. Och det är återigen så härligt att knappt kunna se båtarna ännu längre för att de är så små, de är så långt bort. Men alla har vi fått iväg och återigen stor eloge till hela Race Committee för jobbet idag och även beslutet att skjuta på det en stund för just säkerheten. Men jag tror att alla är jätteglada att de är ute på vattnet. Det så tror jag också. Jag tänker så här, vi ser väldigt mycket fram emot morgondagens första sändning klockan 9. Så att se till att slå på era apparater då. Och vi kan ju säga det att missar man sändningen som går då så finns den ju att titta på efteråt på Youtube. Så att vi ligger ju kvar uppe där om man skulle missa liven. Men det roliga med liven är att man kanske kan ställa lite frågor och lägga in chattmeddelanden också. Exakt. Ja, men det ser vi väldigt mycket fram emot också. Så jag kommer finnas här med er imorgon bitti klockan 9. Och då får vi med oss innehåll från seglarna kanske också. Ja. Och du är tillbaka imorgon klockan 18. Klockan 18, exakt. Så ni blir inte av med oss? Nej. Vi är så gladeligen här också. Men med de orden så tackar vi så jättemycket för att ni har varit med oss i den här sändningen. Och vi hoppas att ni är med oss under flera av sändningarna resten av veckan. Men nu vill jag ha lite middag tror jag. Ja, men det tycker jag låter bra. Så tack så jättemycket.